någonting? Nu kan jag säga It's alive! It's alive! Jo, ja, det är It's alive. Fortsätt, Bernt. Fortsätt att göra introt här nu. Ja, det här är Vi det. är på rätt ställe. Ja. Säg It's alive nu. Bernt gör introt. Ja, men It's alive! det syntes redan. My Kiss friends, we are alive! Eller på svenska, vi är levande. Alla 5. Och det är ju fantastiskt. Ja, det är Och, fantastiskt. och Daniel, han är bäst för han har sån här vidvinkel så att man ser liksom så här 360 grader runt omkring honom. Och Johan, ja, vi ser alla dina saker. Yes box. Roger har inga saker och det har inte Marco heller. Nej. Jo, en mick. Vad har du ätit för tablett idag, Bernt? Ja, just nu så har jag såna här tabletter. Här är fina grejer. Kommunistkola? Ja. Aj. Men vi ska inte prata om det. Vi ska prata om det vi ska gå med i det här. Evig lycka. Nej. Jaha, har du varit och knackat på dörren? Det ska vi prata om. Evig lycka idag. Är ni med Ja. på det? Ja. Nej, men absolut. Det handlar ju om det som vi gör. Och det som vi gör har gett oss evig lycka. Jag har haft lycka ända sedan 1976. Han Och predikar. 75. Det där är ju jag innan jag fick vitt skägg. Jaha, det är så använde här- de med dig i marknadsföringsmaterialet? Då? Ja, men det är sån här sommarbild, vet du. Ja. Det är fina grejer. Då finns det så här. Det kommer bli lite höjdpunkter i podden, som det står i programmet här. Höjdpunkter. Och sånt här. Men det är det vi ska prata om. Men det är lycka till sånt här. Oj, det var en stygg. Det var en stygg. Och titta där. Nämen. Nej, men vad har han gjort, den här Gene Simmons? Han har inga byxor. Det är mörs vi ska prata. Här är ju piratmörs. Det vet Ja, vi. fast Marco, du brukar säga att jag inte har några byxor. Nu visar du upp han som inte har några byxor. Ja, han har Så där bajsat. lite byxor. En bajskorv under också. Ja, det är en bajskorv. Nämen. Vad är detta? Inte ens jag visar upp Den mig har på jag det där fått viset. av min granne för att han Ja. tyckte att om jag kisspoddar så fick... det var ju en rolig present. Basen har gått sönder om ni tittar. Det är Ja, konstigt. just det. Men stjärten är fin. Jag måste säga hej till Martin. Det var han som skrev i Ankor. Han som kom in i podden i höstas. Typ när Ace gick bort. Han har tittat igen alla avsnitt som var innan det. Han som var från Göteborg. Jag vet inte var han är ifrån. Ja, jag tror att det var någon Martin som vart vän med mig från Göteborg där. Och så precis. tänkte jag först, nu är det någon så här riktigt farlig person som kommer. Så tittade jag på bilden, nej, han såg inte så farlig ut. Så att, Ja, men om välkommen! Men det är ju... Många timmar han har tittat igen kan jag ju säga. Om han har kommit ikapp alltså. Du menar att han har tittat på alltihop, va? Ja, han säger att nu ligger han i fas. Men då är det ju som så här. Herregud, Då har han varit med precis lika länge som vi andra har varit med. Det är många timmar ska ni veta. Fy fan vad mycket timmar. Då frågar vi så här, vilket avsnitt var bäst? Det här. Ranka ditt bästa avsnitt, det skulle jag vilja ha. Men det här farliga bandet vi ska prata om nu då, de som sålde sin själ. Eller Det måste gjorde vara... de det? Var inte det Angel som gjorde det? Nej, Angel försökte härma Kiss, men det var Ja. Det var väl Sparks då i så fall. Just det. Hur kunde jag ha tagit så fel? Sparks har väl inte härmat Kiss heller? Nej, jag bara sa det så inte Bernt skulle behöva säga det bandet också. Jag snodde den. Ja, men ni vet ju hur det är. Ni måste ju titta på Bandjournalen för att få reda på hur allting hänger ihop. Söndagar klockan 19.30. Men det visste ni ju redan. Ja, men det är inte det vi ska prata om. Vi ska prata om att rockstjärna som sålde sin själ. Och då hittills har du marknadsfört Sparks och ni har marknadsfört Bernt, journalen. Men rockbandet som sålde sin själ. Ja, vilka var det då? Ja, det är Det var Kiss. ABBA. Det är Kiss. Tycker ni att de har gjort det? Vad ska man göra då? Hålla upp en hand så här eller? Nej, när man säljer ut sin själ och bara säljer på mörs och grejer. och Men det är ju fantastiskt egentligen. För att som Gene Simmons sa vid något tillfälle. Vi fick dig att komma och vi fick dig att kila vidare. Det finns både Kiss-kondomer och Kiss-kistor. Ja. Och det där har vi faktiskt rätt ut i ett avsnitt av Bandjournalen för ganska länge sedan. Vi tog rätt på vad kostar en Kiss-kista att köpa? Kan man lägga den i svensk jord? Eller ska man göra så att man faktiskt köper en vanlig kista och sen lackerar man den hos en sån här billackerare och då blir det
fint. Och billigare också än att köpa Kiss-kista. Men Kiss-kistan, försvinner den i jorden? Nej, inte den som man köper från USA. Den kommer aldrig att... Så man blir mumifierad där inne? Nej, men arkeologerna kommer tänka, en De som Kiss-kista. hittar en ny värld hittar den här kistan. Här måste vara en gud som ligger begraven. Hittar de flera? Det finns ju lite olika versioner till varför Kiss börjar med att sälja merchandise. Men den bästa anledningen som jag har hört, det var ju att de påstod att de såg att det fanns mycket bootleg merch på deras konserter. Så tänkte de, är det inte lika bra att vi gör lite grejer så vi kan få de här stålarna istället? Och det tycker jag är en bra anledning istället för att några pirater ska känna. Men det är inte säkert att det var just det som var anledningen. Hur många stod och sålde ett Kiss-t-shirt? Ja, det vet vi inte, men det är ju ett sånt där motiv som de har använt, men det känns lite efter konstruktion. Men sen, blev ju lite för mycket efter ett tag, men jag tycker att de hade några coola grejer där i början faktiskt. Jag kan få lägga in en sak eftersom vi har gjort den här 76-serien och det var ju någon film vi såg där man såg mycket publik. De gjorde alltså egna t-shirts. Ja, för det fanns inga t-shirts där nästan. Men om vi ska prata om Sverige så kan jag ju säga att utanför Gröna Lund, då hörde man det här klassiska, fantastiska brittiska brytningen. T-shirts 50 spänn, scarves 50 spänn. Fast jag är väldigt dålig på att härma britter som härmar svenska. Men 50 spänn, var inte det rätt så mycket för t-shirt då? Jo, och inte var det snyggt heller, och krympte gjorde de. Så att, Jaha, du köpte en sån här bild? Nej, inte jag. Men det fanns andra där. Det var ju 100 000 pers på den här konserten i Stockholm. Ja. Det vet vi ju. Det har vi ju räknat ut så här i efterhand. Men det fanns ju ett litet merchstånd där man sålde Alive-t-shirten. Sen hade vi de här turnéboken. Ja, precis. Som de hade förstört med någonting. Var det inte någon scarf de sålde också? Inte the official one. Nej. Inte 76. Okay. Och sen gick det ju snack om de delade ut några amerikanska flaggor med Kiss-loggor på. Stämmer det också? Har inte vi... Nu måste vi reda ut det här nu. Vad har du hört det snacket? Ja. Säg inte att du har hört det på Let Me Know-podden, för då styrker du ingenting. Vad har du hört det snacket? Nej, jag vet inte vem det var. Det kan ha varit mannen med skägget som sa det. Clifford. Ja, men Clifford har ju hört det på Let Me Know-podden. Ja, okej. Ja, så då faller det ju sin grej där. Låt mig då säga så här att om någon har hört det här med flaggan överhuvudtaget så beror det på att då har ni tittat på en av de mest populära av alla Let Me Know-poddar, nämligen när vi gjorde hembesök hemma hos Martin Öberg i Trollhättan. Han har en kissamling, en kurerad kissamling. Jag säger inte att man kan dö för det, men det är bland det vackraste jag har sett i kurerade privata samlingar. Och där så hittar vi i det lilla skåpet från 1976 den här lilla flaggan. Ni kan titta på det avsnittet någon gång när ni inte har något bättre för er. Inte nu, sen. Ja, Jenny tycker inte att Kiss har sålt sin själ. Men sen jag höjer min volym lite för de säger att den är för låg. Ja, höj du din volym. Ja, nu hörs det bättre. Ja, bra. Nu vaknar Johan till och med där. Ja. Och Johan, han är skadad i sin högra arm och det är inte att han har gjort någon dumt. Jag var bara tvungen att få ur med det där. Han har gjort det på jobbet och han har inget dåligt jobb heller, så att det är inget konstigt jobb. Marco, har du frågat möjligtvis Johan ifall han är vänsterhänt? Nej, han sa väldigt tydligt, det är högern jag har ont i. Och så visar han hur högern gick. Han är ju vänsterhänt. Det är därför han har ont i högerhanden. Så att, han är skadad lite där, men sånt händer. Men det är ingen fara. Finns det någonting mer vi behöver säga i introduktionen eller ska vi hoppa in? Jag har en liten fråga. Hur såg det ut med andra band och mörs i den här tiden? Är det någon som har koll på det? Nej, för jag sprang inte på 70-talet på några konserter överhuvudtaget. Jag kan säga till viss del. Jag kan bara säga att Status Quo, säg så här, band som var stora i Storbritannien såldes det merch, alltså svart merch här i Sverige utanför arenorna. Det kunde ha gällt Sweet, det kunde ha gällt Status Quo, alltså de stora brittiska banden som var här i Sverige. Då kom brittiska svartmerch-killarna.
och Men sålde. jag tänkte officiell merch. Det måste kanske finnas någon t-shirt i alla fall, kan jag tänka mig. Vad skulle folk annars köpa sina grejer? Ja, det är lite det jag undrar. Alltså Kiss, ABBA måste väl haft någonting? det var ju och- lite som du och jag snackade om, Marco, innan här. Kiss är ju så visuellt band så det går ju att göra så mycket av det. Ja, det är tacksamt. Ja, men, Jag har... men ett band som står med jeans och jeansjackor på sig går inte att göra så mycket Ja, mer. som Status Quo då menar Ja, du? då? typ alltså. Det blir inga dockor av dem. Jag kan säga så här, att inte för 76, men 77-78. Jag har i min lilla fanclub-samling saker som jag samlat från andra fanklubbar. Så har jag då Abbas fanclub från 77 och 78. Jävlar vad de sålde grejer. Det kan jag säga. Ja. Men det är ju något år senare det. Så det är väl som vanligt att de har tittat på vad Kiss gör. Nu åkte försvann Daniel, Daniel åkte Daniel ut. Nu fick han dåligt webb där eller något sånt där. Ja, det kan vara lite bökigt för de har hållit på att uppdaterat vårt fina program som vi använder och den har varit lite si och så efter uppdatering som det brukar bli och vårt IT-professor Bernt Månsson ska vi inte fråga om varför det händer för att han är själv en IT-virus eller ett virus. Nej, som nej kan men hända. jag är den enda som... Alltså, grejen är som så här med att köra på det här viset som vi gör. Vi använder oss av ett fantastiskt program som heter Riverside, alltså när det funkar. Och nackdelen är, eller fördelen är att det utvecklas hela tiden. Så att vi vet aldrig från gång till gång hur bra det är. Nej. Ifall det finns några nya funktioner vi kan testa, ifall det går åt helvete. Så det har hänt mig många gånger att jag antingen inte har syns eller att jag är ryckig så här. När, Ja, Fast du är fast mycket. ja. Och jag använder just nu ett specialprogram. Ni andra kör ju via webben. Och det är ju superenkelt. Så att dra igång en podd eller en vlogg med Riverside är otroligt enkelt. Men det blir ju spännande nu när vi kör live. För ni vet ju hur det är, ni andra, hur det är med live. Live är live, det är nu. Och Ja, nu det är någonting- kommer Daniel in. Precis lagom när vi skulle börja på nästa kapitel här då. Välkommen. Då ska vi se. Nu är han tillbaka. Välkommen Daniel. Så att det ser inte ut som du har förstått att du har varit borta. Jo, nej, jag har fått några felmeddelanden här. Det är lite oroväckande. Vi får se hur det går. Vi får se. Men det är live, det fastnar alltid på YouTube alltid. Så Ja, vi behöver precis. inte- Så antingen har de väl gjort någon jävla uppdatering där igen och så blir det konstigt sånt här. Så att det... Men vi börjar med första segmentet då. Blod, plast och superhjältar. 70-talets guldålder. Vad kommer ni ihåg från 70-talet? när man hällde blod i stora containrar och låtsades att det var jag tänkte på tryckfärg. den. Ja. Och så vart det ju inte det, utan det vart ju bara liksom spel för gallerierna, för den där hamnar i någon annan Du tid. tänker Ja, på den där? Ja, Den är vacker den där. men den hamnade i mycket bättre tidning. Sports hamnade- Illustrated. Ja, Swimsuit Edition. Åh. Det är bra. Ja. Men den där tidningen, alltså när den kom, fy fan vad man var liksom alldeles så här pirrig och virrig och bara liksom se den för första gången i de här importaffärerna i Stockholm. Ni som bor i andra städer har ju fått tag på den på annat sätt. Men tänk att liksom gå in i en affär och så står den bara, den sitter på en hylla och det finns inte en utan det finns många. Jag sliter åt med ett ex, Anders Tegne sliter åt sig ett ex. Och hade vi några kompisar med så, jag menar, sa det så var de slut. Hur många har den? Jag har den i pdf. Ja, men vad fan. inte. PDF räknas inte. Nej. Roger. Nej, Skäms absolut. Roger. Nej, jag har Nu tar den vi inte. igen. Lyft över. Hur många har den? Bara Fysiskt. 2? Nu vart jag förvånad. Vad är det? Ja, men det är för att vi är så väldigt gamla. De här andra, de är ju så unga. Vad kostade den när ni köpte den? Kommer ni ihåg det? För den kostade $1,5 i USA att köpa. Så jag kommer inte ihåg, det kan jag jag säga. hade den inte då. Men var det ungefär som en vanlig serietidning? Alltså, eller var det dyrare eller billigare? Nej, Vanlig. den kostade som en Hit Parade eller Circus. Ja, just det. Ja, i Sverige ja. Ja. Ja, men $1,5 76. Ja.
Så att det är ju samma pris som alla andra Marvel, var det inte det? Jo, jag tror det. Så att det var ingenting konstigt på det sättet. Men då ska ni tänka att den här är tryckt på riktigt, eller bättre papper. Marvel-tidningar annars, de är ju tryckta som alla andra serietidningar på sån här pulp eller dasspapper. Och det är inte så jävla roligt. Men den här den är fortfarande god. Var de sämre kvalitet än den här Kiss-specialen? Ja, På det här är ju 70-talet? det här är i alla fall vettigt papper som den här är tryckt på. Varför gjorde man så? Vet du det? För att man kan. Därför att, ja, precis, eftersom serietidningar är någon slags slit och släng. Det ska du bara läsa en gång och slänga. Så, Jaha, okej. ja, utom då vi som har sparat på dem. Okej. Hur är det med chatten där? För jag tycker inte den uppdateras nu. Har de inte skrivit någonting? Nej, jag vet inte. Det står helt still. Ja. Ni kan väl vara hyggliga. Nu kom det någonting igen. Jaha, kom det någonting där? Vad står det? Ja, men då skriver de. Då funkar allt. Ja, men jag tänkte på det där med serietidningar. Läste ni mycket serietidningar? Jag tycker det är så roligt för när man tittar på till exempel Sunes Sommar, en gammal film från tidigt 90-tal. Då är den jobbigaste ungen som är envisast och besvärligast. Han ligger och läser serietidningar som att det var jättedåligt. Det var ju jättebra. Fatta vad vi läste på den tiden jämfört med dagens ungdom. Vi lärde ju oss mycket. Men grejen med serietidningar är ju att det gick ju sen över till dataspel. Alltså generationsmässigt. Och det är därför som det i dagens läge inte får någonting för serietidningar som är från 70-talet. För att upplagorna var enormt stora och alla läste dem. Jag menar, ni kan ju tänka er Kalle Anka som hade en upplaga på 450 000 ex varje vecka. Det är crazy. Ja, det är så mycket så att, ja. Nej, jag vet ju själv på 70-talet, jag samlade ju på serietidningar. Liksom. Ja, inte kastar man ju någon serietidning. Nej. Man stoppar dem i plastfickor och ställer dem i nummerordning. Det var ju värsta kartoteket. Ja, jag började läsa... Det är ganska ovanligt för mig att jag är ganska noga med siffror och såna grejer. Va? Eller hur? Du har någon bokstav. Nej, men jag tycker serietidningarna är ju underskattat. Det var ju jättebra. Jag började också tidigt med serietidningar, kanske 83, Fantomen och sånt där. Läste ju, och så satt man ju och väntade på att det skulle komma där i brevlådan varannan vecka och läste den där. Fick ni köpa serietidningar? Vadå fick? Ja, men alltså ni gick och köpte Nej, jag prenumererar ju direkt. Men hade inte ni grannar som man fick tidningar av och så? Jag vill ha egen, inte vill jag ha någon annans. Jag kommer ihåg, jag hade ju Uffe, min kära granne Uffe, min polare där. Ja. Hans pappa var ju, han köpte ju allt så att Jaha. det var ju bara att gå hem till Uffe så hade du en jävla packe med serietidningar när du kom hem. Ja, men jag kommer ihåg att man kunde gå till någon äldre granne, alltså någon som var några år äldre och låna liksom, kan jag få låna en årgång av seriemagasinet liksom, eller Agent X9. Ja, så, då hade de ju högar där. Jag hann och så läsa alla de där farliga Agent X9. Ja, jag med. Men som Kalle Anka köpte ju mina föräldrar till hemmet varje vecka. Vi köpte med. Men sen hade ju vi då typ pappersåtervinning i källaren i hyreshuset vi bodde där folk. Ja, det var ju guldgruva. Det var ju rena julafton där nere ibland. Man kunde hitta en pappkassa full med serietidningar. Nej, men Ja, det var ju... Sa du Roger? Sa du serietidningar nu? Är det riktigt sant att det var serietidningar? Det fanns ibland andra tidningar också som inte hette... de tidningar som låg i buskarna som alltid var blöta. Nej, det fanns i källaren också. De hette Titta på mig och sånt här fint. Snälla, men det, fina får jag säga någonting? Kan någon skriva i chatten någonting bara? För det verkar som det är helt... Testa chatten. Ja. Jo, man kunde hitta de där Riff Raff och Piff och Puff och vad fan de hette. Nej, men de var dåliga. Piff och Puff. Det var ju rena djungeltidningen, så det vill jag inte. De låg i pappersåtervinningen också. Så att, är det någon som hävdar något annat så ljuger ni. Och det är ingen som vill ljuga, det är obehagligt. Nej, men det var ju serietidningar jag var ute efter, inte de. Ja, jo, så. Jo, det funkar, för nu skrev jag hej Roger här, så det funkar. Så att, jag körde ju med LOs-katalogen istället, funkar det också. Ja, så att det... LOs katalog. Vad pratar du om nu? Underklädesavdelningen där på LOs. Nej, det Har var ni gått och blivit sportartiklar. snuskiga här nu? Aj. Det är Roger som är snuskig. Roger, vad är det här? Du brukar ju inte vara snuskig, det är ju Bernts område. Vad är det här? Han drar igång mig här nu, han triggar ju mig. Bernt, lugna ner dig här nu. Inga piff och puff och paff och piff och... Nej, men det stora faktiskt, åtminstone i mitten på 70-talet, det var inte det, utan det var skräckserier.
Okej. Chock och allt vad de nu hette. Ja, Och, de var bra. Oj, oj, oj. och för inte så länge sedan, vi har ju ibland nämnt Kalle Lind och hans podd Snedtänkt. Där har ju bland annat Hans Hattvig varit med i. Och faktiskt Anders Tegner är omnämnd 5 gånger. Det är bara det. Den enda av oss runt det här bordet som är omnämnda i Snedtänkt. Men då så pratar de just om skräckserier och hur stort det var i mitten på 70-talet. Och då är det inte bara svenska serier där Hans Hattvig jobbade, utan alla de här stora. Det var ju framförallt italienska översättningar som kom hit. Amerikanerna, de var bort. De orkade inte med skräck. Nej, men det här med serietidningar är ganska kul, och utvecklingen, alltså i USA är det ju inte lika riktat mot ungdomar. Här var det ju länge bara små tonår, men där finns det ju jättebra sådana här serier, till exempel den här Walking Dead-serien. Den har jag läst allihop, jag tror det är 33 stycken. Jättebra, och bra även om man är vuxen. Jag tycker det var många vuxna som läste, i alla fall där jag bodde. Men Sen vi tittar på börsen. Nu lämnar vi serien. Ja, jag vill bara, Martin undrar, vad vill vi veta? Jo, vi vill veta vilket avsnitt som är bäst av alla som man har lyssnat igenom. Bootleg crazy. Roger förresten. Nu har jag fått en tillsägelse här. Ja, Roger, den här nya plattan med Robin, den handlar ju om serietidningar. Bland annat, det finns en låt som handlar om serietidningar. Har du sett här nu? Hon läser hentai. Jag vet inte vad det är, men jag vet att det är serietidningar i alla fall. Ser du med dina nya glasögon vad som står här? Hentai. Det är underbart mycket som att Bernt swishades han där. får vara precis så härlig som han vill, Bernt, säger hon till Marco, att Marco ska vara lugn. Och Marco är jag här. Men nu är jag som jag är, och vi måste ibland stoppa Bernt, för att jag har... du har ju varit på samma bio Rio igen nu, så att nästa gång följer du med och så har du en guidad tur med Bernt i Stockholm. Och jag säger inte vad ämnet kommer vara, men det kan vara spännande. Så att utmanande framförallt. Ja, utmanande kan det också vara. Att man blir lite förskräckt och tänker... De säger att du och jag, Marco, har lågt ljud. De andra mycket högre ljud än vad vi har. Nu kommer jag här. Nu jävlar. Nu är det högt. Då ska jag fixa lite till. Det var min sladd som hade kommit åt. Har du klämt dig? Men nu ska vi titta på en grej. Att Kiss... Då drar vi upp så här då. Ni sa att Kiss inte var så duktiga på det här och kom ut. Men de hade ju de här grejerna. Kommer ni ihåg dem? Ja. Titta. Vad säger ni om det här? Alltså? Det här är ju erotik på hög nivå. Det här. Alltså skärpspännena, de här jättestora turnéböckerna och inte att förglömma, längst upp till höger, Destroyer Mylar-posten, som aldrig gick att beställa så att den var hel, för den var alltid tillskrynklad. Så beställde du den och den var tillskrynklad då? Ja, sen sålde jag den skrynklad, men det var inte hela världen. Marco förresten, till höger om turnéboken, är det möjligtvis en notbok som vi har där? Bra. Det står väldigt dåligt med texten. Ja, det står songbook. Ja, då är det songbook. Ja, precis. Och det var ju en grej som också kom under den här tiden. I stort sett alla Kissplattor fanns med noter. Det roliga är ju att de kunde ju inte läsa noter själv, men det finns noter. Är det samlarbilder till höger där under sen? Ja. Jag har en fråga. Varför väljer man en gul t-shirt till rock'n'roll over? Därför att då syns det att du gillar rock'n'roll. Jaha, okej. Det har ju syns några gånger. Jag köpte ju den här när den var helt ny. Och det syns bilder på mig när jag är, vad kan jag ha varit, 76, 15 måste jag ha varit på de bilderna. De har cirkulerat lite varstans. Ja. Och där ser ni hur den ser ut i sitt original. Den är ju mycket mer, lite mer orange-gul än det där. Tröjan? Ja. Du har ju haft den på dig. Du till och med slet sönder den nästan. Linus frågar. Då kan Johan få svara på det eftersom han är bootleg-specialist. Är det de här bladen som skickas med i bootleg-plattorna nu för tiden? Ja, kopior. Fast inte just rock'n'roll over, men vi har ju till exempel Kiss Meets the Phantom of the Park. Så kunde man beställa massa grejer. Men vad kunde man beställa då? Ja, det var ju... var det häftiga grejer? Ja, men det är ju liksom... Har du beställt något där?
Nej, det är bara ploj. Det är bara ploj. Ja. Så beställ ingenting Nej, när det är bootlegs-grejer. Men det var ju billigt på den tiden, $5. Ja. Ja, men vi pratar om det där med sångböckerna eller notböcker. Jag köpte ju sådana med Kiss på Svala Söderlund, för de hade ju en hel avdelning med såna här med notböcker där ju. Det fanns en som var lite värre, som låg ungefär där trappan ifrån Sergelplattan går upp. Ja. Där fanns det en butik som sålde musikinstrument och noter och självklart de här. Aha. De hade mycket notböcker. Den lades ner, vad kan den ha lagt ner för? Det är väl 80-tal, slutet på 80-talet. Nej, den fanns kvar där i ett hörn fortfarande. Nämen. En sån butik. Och de hade notböcker och de hade ria. Och de la ner, kan det vara 1,5 eller 2 år sedan? Oj. Som de la ner. Jaha. Och de fanns på Hötorgets tunnelbana och det var samma butik som har varit där. Det är Gottfridsson du tänker på. Ja, men det är en annan butik, men, men de det hade är ju samma. sånt också, ja. Och de hade ju men de la ner för 1,5 år sedan ungefär. Ja. Men ni nämnde bootleg-grejer. Jag tänkte den där tröjan som du har, Johan, är ju jättesnygg. Var får man tag i sådana där tröjor som du har? Den där t-shirten, för det är ju inte en officiell. Jag ser inte hans tröja. Jag ser att han har något ljust på sig. Titta. Aj. Det är en specialbeställning. Det är en specialbeställning, jaha. Vad menar du med att det är en specialbeställning? Har du ringt till Kiss? Jag vill ha en revenge-tröja. Nej, det är en god vän till mig som har gjort dem. Är den airbrushad? Nej. Nej, men det var riktigt snyggt. Menar du att han är en bootlegstryckare alltså? Ja, så kan man det säga. låter hårt. Tjänar han pengar på det där? Nej, det gör han inte. Daniel är skitsugen på den där tröjan. Ja. Han Det är är så. bara jag som har köpt den. Ja, sån här, Så ja. du tycker att nästa den är bra nästa Let Me Know t-shirt vara en hyllning till... Revenge. Ja, och Ja, så då- sätter för jag vi har ju den här. tyska loggan. Den här har jag ju. Ja, den är ju bra också. Ja, den är fin. Jag efterlyste ju en tröja som jag inte har sett på väldigt, väldigt länge. Nej, påsen är i sovrummet fortfarande. Så här är det. Jag efterlyser en The Originals t-shirt. Ja, nu är det Revenge t-shirt och Originals och allt. Ja, men möjligt just här. nu så fyller The Originals 50 år. Och om man sen tittar på en specialpodd om 1976 som Roger Nilsson är skyldig till, då får vi reda på hur jävla populär den där lilla lådan var. Vi spelade in den igår, det avsnittet. Så att Jag vet. Nu är det en som har kommenterat med Kiss-flaggorna på Grönan. Oj, Ja. Jaha. då måste vi titta. Det är bara att den här... Kan vi lägga upp det så att man ser någonting? Ja, men jag letar ju efter det. Det är bara... näst sista inlägget. Ja, det är bara att den här jäveln hoppar ju. De har ju en bugg här. Så. Och så då vart den blickstilla. Bosse J, här i byn. Här är byn. Okej. Han sålde flaggan och konfetti. Ja, han fick ju flaggan och crewet på Grönan. Och han sålde flaggan och konfetti på Got Love for Sale. Var bor det här Bosse J någonstans? Det vill vi ha. Vilken by är det i Sverige det här? För det skulle vara intressant. För det enda Här är som... byn. Ja. Det är ju bara han i Sedrin, Trollhättan. han är ju Norrköpingsbo. Han. Okej. Norrköping. För att vi har Norrköping. bara fått bekräftat en sån där flagga och den fanns ju hos i Trollhättan hos Martin då som vi var där. Och vi pratade om det att det är aldrig någon som har nämnt flaggan för den första gången när han var med i vad hette den? 1, 2, 3, 4. Ja, musik 1, 2, 3, 4 och den hette något sånt där. Och pratade om den där och då var jag lite skeptisk för det har aldrig varit och vi diskuterade den och han har ju fått veta via källa att den ska ha delat och han har sagt samma sak. Att det var crewet som hade delat ut den här flaggan också. Ja, då kanske det ligger någon sanning i det då. Ja, men det är ju roligt om vi får det bekräftat och då kan ju Bernt gå ut i Bernt-journalen stort och så här nu äntligen en ny bekräftelse. Ja, nej men Berntjournalen brukar vara väldigt bra på att avslöja saker. Fast ibland så säger folk till mig att nej, det där får du inte gå ut och berätta, det där är hemligt. Och då respekterar jag Nu det. ska du inte vara sur och butter här nu för att du inte visste någonting om Anaheim 76. Kan Bernt sänka sin mick lite grann?
Alltså, är han värsting Ja, nu igen? ja, den är jättehög alltså. Jag ska inte sänka den så. Ljudet! Han bor i Motala. Det var Ja, intressant. Motala, tack. Då vet vi det. Ja, så Jenny känner honom också. Jaha, har Jenny en flagga också hemma då? Där ser man. Jenny är för övrigt den enda som vet konstnären till tavlan som ni har sett tusen Ja, hon gånger. jobbar ju med sånt där. Har inte Ja. du sett? Och ibland har hon väldigt fräcka artister faktiskt där. Och sånt här. Väldigt Dregen? fräcka mål. Ja, nej, inte Dregen. Han Men mina Marco, andra. du har sagt några sådana här halvnegativa kommentarer om Dregen. det har jag aldrig sagt. Jo, det har du visst sagt. Nej, det har jag Jo, aldrig sagt. några gånger liksom, han är inte aktuell. Han är inte Dregen. Nej, men han är ju inte det för att han... Alltså den nya gitarristen, han är mycket bättre än Dregen i... Ja, det är han ju. Ja, okej. Ja. Jo, men det är Skit. men det är ju Titta, nu har du Dregen. väckt Johan. Du hör Oj, det där. jag hör han morrade lite Johan. Vad säger han egentligen? Överskattat. Det är likadant med helikopters. Alltså, skit. Ja. Men Nu ska Niklas- du inte vara gammaldags, Johan. Nu är du gammaldags. Oj, oj, oj. Aj, Men- aj, aj. Det är Jenny på den här rundvandringen för dig, Bernt, förresten. Har hon skrivit det? Ja, jag är på alla gånger, skriver hon där uppe. Ja, det är bara att ta med en kamera då, Bernt, och så har vi rundgång med Jenny och Du Bernt. kommer ångra dig. Ja, men det blir ett bra avsnitt. Nej, jag ångrar mig inte så ofta. Det har väl kanske hänt. Nej, men men- Jenny kanske ångrar Det är sig. inte dig tänker man. jag pratar om att du kommer ångra. Jag menar Jenny kommer ångra sig. Ja, ja. Vi får en helt annan bild utav dig. Och det här, då blir det farbror Bosse kommer. Han med klubban där alltså. Ja. Ja. Här kommer Bernt på klubban nu. Ska vi Jag är inte så förtjust i klubben, men jag förstår vad du menar. Jag behöver till att börja med en scouthatt och en scoutuniform. Ja, men det om vi kan vi ska vara- ordna. Jenny ordnar det till dig. Men nu tittar vi på nästa bild och Ja. vi har pratat om 70-talet där. Och jo, jag har en fråga kvar där. Bildandet av Kiss Army, kan det ha gjort någonting att det har blivit att man ska visa helt plötsligt att man tillhör Kiss med t-shirts, grejer och allt det här? Kan det ha påskyndat någonting att det är en armé? Det var väl i Nej. november 75 i Terre Haute. Ja. Första konserten var som officiell för Kiss Army. Men den fanns ju inte då. Det var ju liksom ett Ja, den fanns uttryck. 75. Det är väldigt Ja, tidigt där. men det är inte det vad jag pratar om. Att det började ju med att Bill Starkey och även andra. Ja. Poängen i USA just då, det var att man ringde till sin radiostation och så önskade man låtar. Och så var Men de det var ganska... inte det som var frågan, Bernt. Jo, nej, men jag Nej. kommer till det. Jag Jaha, kommer till okej. det. Tack, Ja, tack ska du ha. lite snabbare. I alla fall, då fanns det ingen Kiss Army. Kiss Army, det var ju en grej som man sa, om ni inte spelar Kiss här så kommer Kiss Army att ta er. Och då var han ju tvungen att leva upp till det. Ja. Sen är det inte han som har tecknat Kiss Army Den här. loggan. Nej. Ja, precis. Och allt det här. Men han var liksom fröet som satte resten i gungning. Jag tror att om vi tittar på Sergeant Baker som själva verket... Vilken podd har vi pratat om när det gäller Sergeant Ja, det är Baker? många, du har pratat på många poddar. I alla fall, det är ju gänget där på Glickman och Marx och Rocksteady och allt vad det heter. Det är de så att säga som skapade Kiss Army utifrån det här fröet som vår kompis i Terre Haute, Indiana satte igång. Och Men, det är men ju, när kommer svaret på frågan som jag ställde då? ja, den kan inte jag svara på. Det får ni svara på. Jag har berättat om ursprunget och så Ja, sitter det var du... inte det jag frågade. Jag frågade ju klart och tydligt. Kan Kiss Army när den bildades och var på 76-turnén påverka oss på något sätt att vi tillhör någonting, en större gemenskap och därav så är det lättare att lyssna färdigt på frågan nu. Det är inte kommunmötet här nu att du ska... Nej, men då hade jag kört över det för länge sedan. Ja, Det hade men varit så. nu svarar... Det är det. Kan det ha påverkat? Självklart. För vad det handlar om är att det är en intresseorganisation där Kiss-fantaster har samlats. Sen att det är Kiss som har tjänat pengar på oss allihopa i och med att de drog igång Kiss Army. Ja, men det är en annan femma. Men poängen handlar ju om att det handlar om att det här är en gemenskap för oss alla.
Ja, tack. Nu fick jag svar på frågan. En sak som jag har reflekterat på i efterhand sen, när Kiss Army liksom startade, när det var en fanclub där man fick nyhetsbrev och såna grejer. Alltså jag hade aldrig tillgång till de här sakerna överhuvudtaget, vart jag skulle beställa eller ingenting alltså. Det stod ju på varenda skiva. Det gjorde vi ju inte överhuvudtaget. Men det var ju baserat i USA först och främst. Det var Ja. ju inte för den Det här marknaden. var en elak kommentar, Daniel, om Ja. du tittar där. Det är precis vad jag tycker också. Oj. Jag ser inga kommentarer. Ja, men Bernt, vi kan inte göra någonting åt om du har IT-support. Du kan ju läsa upp den så han får höra den. Eller? Ja, men det vore snällt. Det vore fint. Du kan ringa polisen. De kommer inte Deras dit. supportavdelning. Då Ja, säger Kim, starta om datorn. Är de sågade Ja. regeln, de som lyssnar också? Men, Okej. men Bernt, var du med i Kiss Army USA-delen alltså? Ja, därför att jag kontaktade ju en firma som hette Bootwell Enterprises. Ja. För det var ju det företaget strax utanför Los Angeles, ett ställe som heter Canoga Park. Det var ju de som fick rätten att driva merch och fanclub och hela köret. Och min stora lycka när jag ringde dit första gången, det var ju att det var en tjej som hade varit utbytesstudent. Lustigt nog i samma skola och samma ställe som Gina Davis hade varit utbytesstudent i. Jag tycker det ibland är världen liten. Skådespelerskan Gina Davis. Ja, hon kan ju prata svenska hon. Jajamän. Hon kan svenska. Och så att det var ju min smala lycka. Hon var ju jätteglad över att hon fick någon att prata svenska med för 10 kronor minuten. Mamma betalade inte. Så att det var ju så det började för min del. Och då fick jag ju alla de här paketen. Allt som hon hittade skickade hon till mig. Det är ganska roligt det där med att prata svenska. Den här ersättaren för KK Downing i Judas Priest. Han har ju jobbat som korvgubbe i Sverige. Så han pratar ju också svenska. Det är rätt kul. Han kan sälja korv, den killen. Han är duktig gitarrist. Ja, han var en bra ersättare får jag säga. Då går vi till nästa segment här då. Guldet i källaren. Det finns ju några klassiska grejer. Och ska vi titta på en klassisk grej som jag tror nog alla har åtråvärt. Och jag misstänker att vissa har den här. De här. Herregud. Ja. Nej, hur kan du säga herregud, titta på det här? Ja, men du måste ju tänka att jag kom ju som Johan, vi kom in i mitten på 80-talet och första gången jag tror jag förstod att de här fanns, det var ju i samband med att de började släppa sån här Extreme Close-Up 92. Då visade de någon reklamfilm för den där och jag tänkte, men vad i gudaskymningen är det där för oheliga Barbie-dockor? Jättestygga. Men är det inte fel på dojorna här på något sätt? Allt är ju fel, de är ju Ja, men jättefula. har inte Peter Criss Gene Simmons dojor? Ja, men de har ju folie allihopa. Ja, han som samlar här har inget värde. Men jag var ju inte med på 70-talet så då kanske det var jättefantastiskt. Men när man såg det långt senare tänkte man ju, gud vilka fula och dåligt gjorda dockor. Jag har ju referenser till det här alltså. Det har du säkert både Mark och Bernt också. Vi körde ju mycket, kommer du ihåg de här Big Jim man tryckte på ryggen? Den hade jag med, Big Jim hade jag med. Big Jim is den the här. man. Han slog med högerarmen om man tryckte den precis. Ja, han var ju rätt cool, ja. Men det kom ju i samma veva som det här. Jaha, jag trodde det var lite senare för de köpte ju vi på 80-talet. Kissgubbarna var precis. senare. Nej, de Nej, tidigare. Big Jim var väl före? Nej, aldrig. Va? Jag köpte Big Jim på 80-talet. Var han stor i 10 år? De här kissgubbarna som vi ser just nu, de är från storleksordningen runt 77 i alla fall. Ja, men de är modifierade. Ja, det ser jag. Ja. Och det var ju som så med de här gubbarna, att precis det som du säger. Men hur många är det som har kläderna kvar? Var inte de här nakna precis som Barbie-dockorna? Ja. Och Gud vet vad som hände med de här, för de höll ju inte så länge heller. Här har vi originalasken i alla fall. Titta vad snyggt, alltså bara asken är ju snygg. Oj. Ja, asken är ju mycket snyggare än dockorna. Och sen hade du instrumenten på baksidan. I papp. Ja, och Peter Criss fick bara en trumma. Det var Stackarn. lite snålt tyckte jag. Ja. Det räcker väl ibland. Nej, Han slår ett klarar helt ju rum. bara en bastrumma så. Nej, nu var du... Vad är det?
Det här, du ska på semester. Ja, men han körde ju bara en Bostrom, och det är ju sant. Ja, men... Ja. Han ska Men ha- Big Jim, jag var tvungen att googla bara. Big Jim var en actionfigurserie som utgavs från 72 till 86. Ja, där ser det var ju ni. en supersuccé. Jag alltså. hade dem på 70-talet. De Ja, hade jag, hade, bilar och jag köpte den förmodligen 85 ungefär. Ja, Och sen hade Big Jim en flintskallig kompis också som var tatuerad. Ja. ja men han ville man ju ta. Varför inte Men det var ju Ful. populärt vid den här tiden alltså med Big Jim, så det var helt rätt i tiden att Ja. släppa Kiss-dockor alltså. Låt mig få påminna här, Scott, Ja, om en sak. du var för gammal för Big Jim, Bernt. Men kunde man inte Ja. haft någon... Ja, Bernt skulle Ja, jo, så Körde här. bara Barbara. Det fanns en ståuppfarbror på den här tiden som hette Eddie Murphy. Han berättade om när han var liten och de här Big Jim och en del andra actionfigurer. Att ibland så hände det att de fick vara med i badet och de var på sån här undervattens ubåtsgrej. Oj, Och oj, rätt oj. vad det är så kunde de åka in i en grotta. Det berättar han. Och det är inte jag som är snusken, utan det var Eddie Murphy som var snuskig. Ja. Så att jag rekommenderar att ni tittar på de här 2 ståuppgrejerna som Eddie Murphy har gjort Ja, från men 80-talet. ni som var med när de kom ut, kändes de inte bega på den tiden då? Kändes Nej. de liksom Inte- top of the art liksom? Ja. Ja, okej. Det var topp av det. Det fanns ingenting annat, Daniel. Nej. Vad förväntar du att jag ska svara? Ja, Ja, jag vet. nej, men jag skulle vilja ha en Gene Simmons-docka med en knapp på ryggen, så tryckte det och så kom tungan ut. Liksom Ace Frehley tryckte på ryggen och drog han upp en Cold Gin-flaska och hinkade i sig den. Det hade ju varit coolt. Daniel, låt mig säga så här. Jag var återkommande besökare i våran lek och hobby i Högdalen. Och jag kan säga som så här, vad vi hade Revell. Nu kommer Marco bli glad. Vi hade Revell-byggsatser. Allt möjligt skit som man kunde bygga ihop. Och så var det Barbie-dockor. Och så var det Technotoys och Corgi-toys. Det fanns fan med inga Big Jim i våran Det leksaksaffär. fanns Big Jim jättemycket. Ja, det Nej. var ju... Jag vet ju, jag och Pola, vi sydde ju egna kläder till den där Oj, jäveln, alltså. oj, oj. Men då kunde du sådana saker? Ja, Så vi hade det- för fan syslöjd, plugg. Roger, Jag fick är inte du, vara kvar för jag busade för mycket. Oj då. Roger, Ja. fick du, är du så pass gammal så du fick sån här... Symaskinkörkort. Ja, Ja, det hade ju vi med. Ja, men så körde på de här pappersbitarna. Ja, Det ja, det var var roligt att bara köra överallt. Det gör de, hörni, det gör de fortfarande kan jag säga. Jaha. oh. Då Det, kör det, man på sånt där papper. Jajamensan. Marco, men det- nu har du kommit upp mer om den där affischen, eller flaggan. Nu har vi fått ett efternamn på Bosse också. Alltså, Från Bosse Motala. Larsson. Håller dock Bosse på IFK i Järvång. Norrköping. aha, fick titta. Jag fick en liten knarkpåse med konfetti innan han sålde av grejer. Det är inget Nej. bra att erkänna på Nej, livepodd. Patrik, nu får du hålla dig lugn där. Ja. Knarkpåse. Det ska jag säga att jag varit lite paff här. Jag fick in en modellsamling här i våras. Fylld med knark, eller vadå? Ja, Oj. det var lite farliga tabletter som inte får vara där. Och jag öppnar den där och så tittar, vad är det här för jävla konstiga bomber som är med här då? De här ska inte vara med, så står det tramadol. Och shit. Oj, och, så den har jag hört tittar, och det första jag gör det är att jag tittar upp i panik att ingen har sett det. Jag har ju inte gjort någonting, men ändå var det min reaktion. Ingen har sett det. Fort. Bort. Ja, men de säger han håller på IFK Norrköping. Det är ju konstigt, jag kan en spelare från IFK Norrköping. Det var ju den här Janne Hellström. När Sverige var skitdåliga och hade inga forwards, då hade de Janne Hellström från IFK Norrköping på topp. Han var ganska kass, men vi hade ingen bättre. Ja, du Det är ska lite inte tal. vara sån. Du ska väl vara Ja, men- snälla här. Jag är snäll, men det var ju faktum. Vi hade dåliga forwards. Sen fick vi ju bra killar i Nu Kenneth och ska jag Martin se om Dahlin. jag har en bild på den här andra saken vi ska prata som är klassisk. Det är lite dåligt med bilder tyvärr, märkte jag. Att de här bilderna vill inte fungera sen, för det här programmet kunde inte ta så här Jaha. ett speciellt filsystem. Annars på 70-talet, lunchboxen är ju sån där grej som... Ja, det var ju den Kiss-radion också. Kiss-radio. Ja, men så Radio. mycket. Alltså när jag fick tag på den, jag var så jävla besviken på Kiss-radion. Jaha. För det första var det bara mellanvåg, vi kan börja där. Ja. Hur mycket bra radioprogram har vi på mellanvåg i Sverige? Typ? Jag vet inte ens vad mellanvåg är. Är Vad är det det för något? AM-bandet då? Ja.
Ja, AM, ja. vi körde på FM och de hade AM-bandet så vi fick ju typ inte in någonting på de där. Oj, Nej. ja. Ja, du fick in så här konstiga kanaler, serbiska och sånt där. Ja, med Radio Luxemburg 208. Här är en fin grej. Nu vet inte jag om den här kom. Den ser ut att ha kommit vid 70-talet, den här varianten. Ja, den det kom måste på jag ha gjort. 70-talet. Mm. Det är en jävla Alltså- fin grej det här alltså. Ja, Är det någonting att ha? Frågan är hur det lät. Ja, det ska du inte fråga. Ingen Nej. av de här grejerna lät någonsin bra. jag kan bara säga så här, om vi tar bort Kiss-vepan här och tittar på hur de här ser ut så känner jag mycket väl igen det här. Jag har gett bort en sån här Nej. till min son när han var Jaha. 6 eller 7 år. Så han sjöng gärna till den här mikrofonen och spelade gitarren. Jag kan säga så här, den var aldrig någonsin stämd, varken före eller efter. Nej. Men som sagt, vi hade ingen sån här kissevepa på, utan Nej. det var neutral. Jag tror att den var mycket billigare då också. Jag hade ju den här Gene Simmons-basen Ja, just det. till Guitar Hero. Den var ju ganska snygg. Alltså. Och så kommer jag ihåg Andreas. Men då var du vuxen, Marco. Ja, jag var vuxen, men det var till Ja. Guitar Hero. Det är ett tv-spel, Bernt. Ja, Så här. jag har 4 sådana gitarrer här. Jag har inget sånt spel, men jag har Men- 4 gitarrer. Men nu kom jag på, det kan inte ha varit den gitarren. De har varit en annan gitarr. Jag köpte lite trumset till Andreas och så fick han en gitarr. Och så visade jag Kiss för honom. Det här 96 när de hade kommit tillbaka och vad de gjorde. Det var från Donington, han och jag satt och tittade på det där. Så skulle han härma, så kommer jag ihåg att jag filmade honom med en videokamera, så skulle han härma Kiss där. Så säger han precis som på Gene Simmons, oh yeah. Sen tar han upp den där jävla gitarren och ska väl han smasha sönder den rakt ner i backen, för det var ju vad Paul Stanley gjorde. Och jag bara, nej, det ska inte ta sönder. Och det är Kiss ju. Så det Ja, var men lite konstigt. apropå det förresten. Hur många av er har uppträtt som Kiss någon gång? Ja, så det är halvt som halvt. Och sminkat andra Ja. till Kiss också har jag gjort. Variant på kissmink. Spotta ketchup och skit. Nej, Jag gjorde det här, alltså, Ketchup hade vi inte. jo, det körde vi. Det här är alltså, vi pratar alltså typ 77-78 nu. Vi åkte omkring på så här daghem och skit och uppträdde. Nej, vad Jo. häftigt. Skrämde du barn alltså? Ja, nej, de var ju skit Men äldre. vad körde du för låtar då? Ja, det var ju från en liveplatta vi stod och mimade till. Ja, coolt. Ja, det är häftigt. Ja, men det bästa jag har sett när det Ja, gäller jag har gått det, och tittat på dem om jag hade haft möjlighet. Det var ju jättekul. det har jag väl sagt förut, men det är ju Anders Hängner när han uppträder i Hjulstaskolan och jag ska upp till högstadiet Ja, från just 6:an. Och det har jag förstått sen när jag läste boken att det var han som stod Ja, där och ja, det spelade vet Live 2-låtarna. Så det var lite häftigt. Ja. Så det här, vi pratar alltså 77-78. Alltså Live 2 hade inte kommit. Det var Live 1 vi körde ifrån. Ja, Oh. häftigt. Jag var i Enköping i slutet på 77. Och då var det 4 stycken grabbar som skulle spela Kiss på sin roliga timme. Och de bjöd in mig. Jag har bilder därifrån. Jättesnygga Asså? grejer. Oj. Det enda problem som de hade då med, för de skulle ju köra, de kunde inte sjunga av förklarliga skäl, utan de fick ju köra playback. Och det största problem som de hade, det var killen som spelade trummor. För han hade ju ett komplett trumset. Så han lärde sig hur man slog på trummorna utan att man slog på trummorna. Så här nära kan man slå utan att det blir problem. Men så att det var bloddrägling, tyvärr ingen eldspottning, men bloddrägling och allt Nej, eldsprutning hade inte vi heller. i Det var ju alldeles sättan. för farligt. Vi hade rök. Men man har ju alltid tänkt tanken att man skulle vilja testa, men man är lite för feg. Så jag har aldrig vågat pröva. Ja, har du vågat köra eldsprutning? Nej, jag gjorde inte det. Nej, men man har ju tänkt att det vore kul att testa, men, Ja, men nej. idag Feg- kan jag. Idag kan jag. Kan du det också? Du kan trolla, du kan spruta eld. Ja. Vilken kille. Ja. Han är livsfarlig. Och sen gift också, bara det. Nej, det är jag inte. Inte? Nej, jag är inte gift. Det är Vad väl hade det synd. med det hela att göra här? Det är ju en låt från Gene Simmons soloplatta 78. Gift. Nu laddade jag upp alla bilderna här så att jag kan lättare välja. Nej, bilder. jag lärde mig faktiskt att spruta eld för ungefär 20 år sedan. Vad ska man tänka på då? Det känns ju som att man måste
få bort den där flamman fort. Nähä. Nej, Inte andas in. Fort. Vad man gör, Ma- än gör. Andas Men- inte in. Vad ska man tänka på trycket när man sprutar ut då? Eller? ja, men alltså jag använder ju tegul. Ja. För den, måste hettas upp innan den tar eld. Och när du trycker ut det i munnen så när partiklarna som kommer en sån här bit från munnen, där tar elden fart. Aldrig bakåt mot munnen. Det går aldrig emot så. Nej, Nej. om du inte drar Nej. inåt helt plötsligt. Precis. Det är inte bra. Nej, men så länge du trycker den utåt, då är det inga problem. Det blir en gillsimmåslåga alltså. Men du, alltså, du är helt säker 100% att du Ja, fixar ja, det ja. varje gång du gör det? Ja. Det där måste ju lära oss om vi ses någon gång på någon sån där... Varför jag- ska du lära dig Jag det hade ju en för? trepinne Det är ju med stencoolt. lite sån här lakan på som jag tände. Fackla typ, ja. Ja, en trepinne, Marco. Jag känner igen ämnet träpinnar. Ni andra, ni kommer få rätt på det här tids nog vad Roger pratar om. Ja, det var en jävla konstig teori, men okej. Han får ha den. Så du gör bara så här, Roger. Du håller den så. Ja. Och så för du den bortåt samtidigt som du... Nej, du behöver inte ens föra den bort. Nej, du gör bara så här. Ryck tillbaka huvudet lite grann då kanske. Nej, inte ens det. Nej, du kör så. Jag trycker bara rätt ut. Då har du inga problem. Nej. Daniel, snälla, gör inte det. Nästa vecka kommer jag utan hår, då har det brunnit upp allting. Tack Roger, det funkar. Ja. Tyvärr har jag har inget spel på flipper, en bild på flippers. Nej, men alla vet ju hur det ser ut idag. Men det är väl den bästa de gjorde på 70-talet tycker jag. Alltså, den är ju ikonisk. Eller vad säger ni? 79. Men jag kom på, de som har tittat på vår spelpodd i morse, eller har på sett det dagen, där. de har ju sett flipperspelet där när vi pratar om det gamla flipperspelet och det nya flipperspelet. Sen hörde jag lyssnade på den idag på jobbet för att höra värdet där. Vi gissade på mellan 60 ungefär. 30 till 50, men jag såg att det var någon som sålde den till sin vän för 70 nu. Åh herregud. Kan man få så mycket som 70 000? Jag har fått flera indikationer på att det ligger runt 60. Ja, okej. Ja. Men sen beror det på hur sugen du är på att köpa och hur sugen den andra är på att sälja. Det är väl alltid det. Det är gamla alltid det. vanliga. Hur sugen man är då. Men om ni vill se flipperspelet in action, då kan ni gå tillbaka till Martin Öberg grejen som vi gjorde i Trollhättan. För där spelar vi ju på den och det låter också. Jag måste säga att jag tycker Bernt känns väldigt pepp idag. Har du fått ett nytt jobb eller någonting? Eller vad är frågan om? Du verkar så glad. Nej, men jag har nya glasögon. Det kanske är det. Och det är så här, lite afternoon shade liksom. Ganska snyggt också. Det känns pigg och fräsch. Eller så är det för han att som jag... tog mina tramadol. Eller så är det för att jag dricker den här fantastiska drycken. Äkta Kommunistkolan. Ja. Kommunistskolan där. Stackars, herregud. Nu är jag lite besviken att det här programmet inte klarade av alla bildfiler, för det har varit lite pannkaka på det nu. Så att vi får gå vidare. Plåtmatlådan har jag inte heller någon bild på, tack för att det var fel. Går inte att ha det i filformat. Alla vet hur den ser ut ändå. Så. Vet ni hur den ser ut? Så att det är de där. Fast vi hade ingen nytta av den i Sverige. Här hade vi liksom skollunch. Norrmännen och danskarna har ju nytta av den, för de hade ju matpackar istället. Jaha. Har ni kvar då megadockorna och flipperspel? Ja, det är ingen som äger det utav oss. Men har ni någon plåtmatlåda? Nej. Det känns ju bara jättekonstigt att man ska ha. Vad ska man ha den till? Som Ben sa. Stående på hyllan, förstår du väl? Ja, men inte då. Då köpte man ju saker man faktiskt behövde. Ja, det var ju lite så. Ja, Johan har inte heller någonting utav de här grejerna. Nej. Är det bara bootleg du samlar på? Ja, nu för tiden. Jag hade mycket merchandise förut, men jag har sålt av mycket. Ja, nej, tyvärr. Ja, men det är bra att ha ett fokus. Då blir det extra bra, tror jag. Är det någon på vår tråd som har, på chatten, som har så här äkta fina grejer och sånt där? Jag tror att Clifford har nog ganska mycket sånt där. Clifford? Nej, Clifford är mest vinyler och affischer och posters och sånt här. Han brukar köpa mycket konstiga saker i Japan, merch och såna grejer.
Ja, då gick han ju bananas tyvärr. Jag kan intyga att han gick lite bananas. Ja, men man har ju väl alltid tyckt att det har varit häftigt med sån här merchandise, men samtidigt har man ju någonstans vägt emot det sunda förnuftet. Och det sunda förnuftet segrar ju ofta över att köpa en gammal pinballmaskin som är sämre och dyrare än en ny maskin. Jag tycker att man fastnar lite där, att man är lite för eftertänksam. Du måste ju vara lite rubbad om du köper en dålig pinballmaskin från 78 för 65 000. Nej, Alltså, du måste ju vara lite, det måste ju vara någonting som är lite... Nu ska jag vara försvarsadvokat och säga, men du är inte en sån som köper. Jag har hört att de skrattar åt det lite alltid när du ska recensera om du har köpt någonting på Kiss FAQ. För då vet de att svaret blir det. Nej, jag streamar. Ja, men det är väl klart. Marco, men får jag bara säga först innan du kommer in, Roger, att jag är ju inne för musiken och uppträdandet. Och jag har köpt jättemånga biljetter i Kiss. Jag har tagit med familjen och sett Dalhalla flera kvällar. Det är ju värt. Men en gammal pinballmaskin som är ganska dålig. Då är ju som förnuftet ställer ju till att jag kan inte motivera att köpa den. Om jag nu gillar pinball jättemycket ska jag köpa en bra pinball som är modern. Alltså det är ju där det fallerar. Då frågar vi så här, hur stor DVD-samling har du? Ja, det ska vi inte prata om. De har jag ju slängt och så har jag uppgraderat till Blu-ray. Ja, hur stor Blu-ray-samling har du? Och hur mycket har du plöjt ner i den? För Blu-ray-filmer är inte alltid billiga. Nej, men jag ser ju att du har de svarta som är 4K också. Ja, de är bra. Här har vi en riktigt bra. Den här är ju riktigt bra om ni inte har sett den. Den måste ni gå och se sen. Den har man ju sett. Rocky 4 har man ju sett. Ja, men inte i 4K. Oj, Och det här är ju en specialversion. Det är ju egentligen, det finns 2 versioner. Jaha. Det finns en 4K, den heter ju egentligen Rocky vs. Drago, där man har klippt om den. Det är väldigt intressant att se för er nördar där ute. Den är bra. Men vad kostade den? Ja, det är ju inga jättepengar, men det är ju värt det. Det är bra grejer. Men köpa dåliga grejer för dyra pengar, det tar mig emot. Hur mycket kostade den? Nej, det vet jag inte. Det var 600? Nej, något sånt där kanske. Ja, då blir det ju 100. Det är ju ett flipperspel. Ska jag dela flipperspelet så vi ser hur Ja, du kan dela flipperspelet om du har en... Just man kan ju dela så. Ja. Det glömde jag bort, den gamla hedliga tekniken där. Ja, det där är sånt här fint. Ja, det är rätt fint faktiskt. Det är hade de sådana där i Trollhättan, har jag för mig att ni snackade? Ja. Man kunde spela... Och sen har de ju det hade jag gärna gjort. kissgubbarna på sidan också. Jag kan ju ta den här också. Här är ju lunchboxen. Den är fin den. Och baksidan. Oj. Den var man sugen på. Alltså en gång i diskmaskinen och så finns det ingenting kvar på framsidan. Diskmaskinen var väldigt ovanliga på 70-talet. Men jag gillar flipperspelet. Även det är sög alltså, men... Ja, men det är ju snyggt, det får man ju säga. Ja. Det är fint. Ja. Det trånar vi efter och sånt där. Men då lämnar vi de här klassikerna då och guldet och det. Jenny hade i alla fall 2 matlådor, såg ni va? Hon trodde att det var en nyare modell. Ja, det finns någon som går att köpa nu till och med, tror jag. Ja, det finns det. Det finns alltid Melke Bäck och hans kompisars lokal. Jaha, där ser man. I Gröndal. Jaha, den ska man ju besöka då. Är det i Stockholm någonstans? Ja. Vänta, jag kan dela hur den... Det finns en ny låda som ser ut så här. Det var en liten låda. Den har jag. Jaha. Ovanligt. Då har du ju matlåda ju. Du sa att du inte hade någon. Jag tror att jag har en matlåda som är väldigt unik egentligen. Står där uppe. Vi ska se här. Vänta. Men Johan, hämta får vi se en närbild. Okej. Grabba tag i den. Där ska vi se. Jag tror jag har en matlåda som är väldigt unik här. Vi ska se här. Det beror ju på hur man äter lunch. Alltså jag äter äpplen till lunch varje vecka. Jag behöver inga matlådor. Då har du en äppellåda istället. Det var den jag visade som Jenny hade. Där är den ju. Ja, där har vi ju Johan. Den är ju snygg. Love Gun. Hur ser du nu på... Jaha, det är fler grejer. På sidan är det andra bilder.
Gene och Paul. Den där kan man ju ha en rejäl lunch i. Ja, där får du äta. Det såg ut som en resväska. Frågan om det är någonting i han. Har du någon lunch det har där? det inte. Nej, tomt. Jag ska visa här att jag har en speciell matlåda faktiskt. Johan hade blivit bra överraskad ifall det fanns lite mat där i. Och den här matlådan tror jag nog att Daniel till och med skulle ta med sig till skolan idag. Ja, Och ha äpplen i. Han skulle ha äpplen. Nej, det är Rocky 3-matlåda. Nej, så råkar jag ta fel låda bara för det. Men okej, nu tar vi rätt låda här. Jag har 2 unika. Vi börjar med den första lådan då. Det är den här. Jaha. Ja. Monster. Ja. Coolt. Ja. I 3D. Den har jag aldrig sett den där någon gång. Nej, det är för att det är en jävligt duktig kille på Photoshop som har gjort den. Jaha, du själv. Nej, Det står ju Marco Rovene på sidan där nere. Ja, för länge sedan. Och sen har vi den här. Den är ju grym. Den är ju riktigt bra. Det jag förstod att Daniel skulle tända Den skulle man på kunna den köpa. Ja, Den måste vi ha, Daniel. Ska jag ha 5 äpplen i där och ha veckans lunch. Perfekt alltså. Ja, det handlade alltså bara om vad det var för något på den då. Och Billys spam-pizza. Och när vi ändå är inne på såna här farliga produkter. Jo, men de säger, det är någon Fredrik här som säger att det ska tydligen vara en liten termos i matlådan också från 70-talet. Det stämmer alldeles rätt, för det var väldigt vanligt. Men jag kan ju visa ännu ett konceptprodukt jag gjorde i samma veva då när jag gjorde såna här grejer. Varför försökte du sälja in idéer till Kiss? Nej. Jag satt och lärde mig nya funktioner i Photoshop. Och då gör jag olika saker. Då har jag gjort de här. Ölburkarna. Ja, där precis. många amerikaner förstår inte att det här är fejkburkar. Ja, de är fina som fasiken alltså. Jag har letat på bolaget, men de har inte dem. Har du det, Johan? Har du gjort det? Nej, jag hoppas inte att du har gjort det där. Så att jättesnygga. Det här är för 10 år sedan jag gjorde de här. Ja, det kommer jag ihåg. Ja, de där var snygga. Så det är Black Diamond Collection, och jag har sett många gånger det kommer upp amerikanare som säger så här: shit, de här svenskarna har haft en sån här, och så skriver nej, jag har gjort dem som dummy-produkter. Nej, jag har sett dem på Facebook. Det går inte att säga någonting då. Det är då du får säga att jag har gjort dem i slöjden. Det värsta är att nu finns det ju AI, så man skulle kunna ha en sån där burk och visa, här är nya burken. Ja. Det var en rolig idé. Ja. Fan, nu ska vi leka här. Så, nu fick jag en rolig idé. Paul Stanley tar upp den. Nu vart det lite bootleg-grejer. Ja, det vart lite. Men det spelar ingen roll. Det är kul att snacka om de här grejerna. Vi tittar lite på moderna grejer här nu då. För där finns det ju lite, och så ska vi diskutera de här moderna grejerna. Är det moderna saker som finns i verkligheten? Jag säger om det inte finns, så säger jag det. Ja, det är bra. Det här är... Har ni sett de här figurerna när de kom? Ja. Och jag såg de här på Kissmässan då i Indianapolis. Jag tror att det var där jag såg dem. Eller var det i New York vi såg dem? Ja, det är någonstans i USA. Och jag var så jävla sugen. Men de var ju så jävla dyra. Jaså? Ja, det här tilltalar ju mig något otroligt. Jag skulle ju måla om bottenplattan på den, för den är skitful tycker jag. Men, vad är det för något på bottenplattan? Ja, det är någon jävla grå tråkig scen som ser skittråkig ut. Okay. Nej, så att det skulle varit lite läckrare. För att de här... Har ni sett de här gubbarna överhuvudtaget? För det finns ju Paul, Peter, Ace i den här serien. Ja, det kommer många dockor så att... Men de är svindyra. Jag har ju sett andra som... Så fort som det dyker upp sådana här grejer, de är snuskdyra, de kan kosta flera tusen styck, men de är sjukt vackra. Eller som till exempel nu den här som kom för bara en månad sedan, en köttyxa som ser ut som Gene Simmons yxbas. Ja, den ser ju livsfarlig ut. Ja, den kostar ju bara $1100, så det var ju inga pengar, alltså 10 000 spänn. Så det var inget att bråka om. Det är klart man ska ha en sån i köket. Det var ju fint stål och sånt här, så det var inte så tokigt. Jag får mig att det var japansk stål, och det är dyrt. Det är dyrt. Ja, men det kommer ju jättemånga dockor. Men det var det stod 2017 att de kom, de här. Ja. Men då var det 2018 jag såg dem på. Den serie som jag tyckte var snyggast, det var en serie som heter Creatures. Men de hade på sig Dynasty outfits. Kommer ni ihåg den?
Den här serien, den här fanns också där. Ja, den där är ju också bra. Men jag tycker Creatures-serien var riktigt snygg. Jag tror jag köpte Paul Stanley någon gång. Och kanske Fast det här är den stora varianten. För Gene släppte de ju som stor docka. Då finns ju den från Kiss Alive-boxen. Och sen har du Creatures med Dynasty-dräkten. Ja, och sen den tycker jag var bra. Och sen har du Destroyer-dräkten. De är så här jättestora de här lådorna. Jag har alla 3 faktiskt. De är snygga. Men vad menar du med stora? Så här. Ja, de är så pass stora. Ja, de är okej. stora. De är stora gubbar. Jag har sett några svenska fans som har sjukligt många såna här stora lådor. Jag vet inte hur många som har kommit Alexander ut. Johansson har ju på sin utställning de här gubbarna som har armarna lite så här och så lite spöka. De är ju enormt stora gubbar också. Men du borde ju ha sett de här lådorna, Roger. Du har ju varit hemma hos mig. Ja, det står inte de på någon hylla längst upp, va? Ja, Högst ovanför det stämmer. CD Collection så står de här. I din lilla hörna, va? Var inte Ja, det i arbetshörnan finns det också där. Och där finns de här mina luftgitarrsträngar, mina reserver. Ja, den är ju kul. Jävla men de här dockorna ser ju ganska bra ut. Om vi backar till det här så kom 99 de här Psycho Circus-dockorna. De var dåliga. Det var inget roligt. Nej, men det var ju som att Kiss inte riktigt förstod att vi ville ha Kiss som Kiss. Det var ju lite det här Marvel Comics, superhjältar. Jag minns att det var någon Space Dog med i någon förpackning. Det var ju helt crazy dåligt. Har du en bra bild på det, Roger, du kan leta upp de där gubbarna? De här Psycho Circus-gubbarna här. Ja, så klickar jag bara på en allmän bild här med mycket grejer på här lite. Ja, för det man hade hoppats på när han pratade om de här Psycho Circus-gubbarna var att man ville ha någonting som såg ganska genuint ut, som såg ut som Kiss. Men då var det ju helt påhittade dräkter och så var det såna här sidogrejer som en rymdhund och någon liten dvärg och allt möjligt. Jättekonstigt. Här har ni ju moderna produkter. Ni ser ju Kiss Alive-gubbarna där som finns till höger där. Ja, just det. Ja. Under t-shirten. Och sen har ni lampfigurerna som är som en lampskärm som kom. Helt tokigt. Och alla de här produkterna är ju efter 96. Det är ju då det har varit den här stora bommen med grejer. Ja. Och alla gjorde och sånt här. Och du har ju Vans, till och med Kiss-Vans med Hot. Det här är ju något för Bernt, där Hot and Run Hellschool. Det som jag tänker på, det är ju en väldigt smalt nischad serie med Kiss och Hello Kitty-grejer. Ja, just det. Ja. Vilka enormt sjuka mängder med Hello Kitty-grejer det finns. Ja. Vi har ju köpt vårt sexpack med toapapper och så var vi nöjda så. Men det finns alltså de enorma mängder med Hello Kitty-grejer. Det finns hur mycket som helst. Här har vi de här vi pratar om. Ja, det är de där fula jävlarna. Aj, de där är inte bra alltså. Aj. Jag har en hel låda full med såna där gubbar i källaren. Ja, men alltså Gene, han ser ut som en jävla halvvampyr här alltså. Ja. Men de ska ju påminna lite om serien. Det är ju inte konsertfigurer det här riktigt. Nej, kanske inte, men det där följer inte mig i smaken. Nej, jag tror det var ett feltänk. Jag tror att de ska försöka likna hur de såg men ut på du riktigt. köpte dem i alla fall? Nej, jag har dem inte. Jag tror Men inte det jag var ju bara köpte att dem plocka här. bort alla de här dumma tillbehören så såg de ju rätt så bra ut ändå. Ja, det vet jag fan. Jo, det gjorde de. Det var inget fel på dem. Men vi har ju de här moderna stuket utav figurer. Känner ni igen de här? Nej, för fan. Jag är så allergisk mot såna här. Jag har Gene Simmons på den där. Är du allergisk mot de här, Bernt? Alltså, vet ni hur många tusen olika motiv det finns? Du kommer aldrig kunna samla klart på de här pophistorierna. Men de är ju häftiga på sitt sätt ändå. Okej. Mina barn kommer att mörda mig för de tycker att de här är fantastiskt fina. Och det här är oavsett vad det är för person. Det kan vara filmidoler, det kan vara allt möjligt som de har. Ja. Så att... Vem la upp den där? Den där är min favoritserie. Ja, men den har jag, den där stora. Har den? De där är ju snygga på riktigt allihop. Här är en sån där.
Ja, titta, där har han en sån där. Ja, kul för dig, Hur Roger. många fler har från chatten såna där? Det är nog alla. Skriv nu, alla. Så att vi ska se här. Fan vad den hoppar den här. Man ska försöka... Jenny Skill har, men är det bara Jenny som har de här Funko Pop-grejerna? Jag har några stycken. Även det mjuka. Ja, det finns mjuka såna där. Ja. Åh herregud, jaha, där ser man. Det är mycket man lär sig på en podd ofta, så att det finns det ena och det andra. Och, I alla fall nu när vi har ju liksom direktkontakt med er som tittar. Alltså ni som tittar live nu på det här. Ni som tittar sen, ja, det var ju tråkigt. här, men, jag tror det var 99, så fick man första Kiss-gummi Peter Criss. Jag Man har, fick de här stora Kiss-loggan fick man ju, en i varje. Så här. Det Ja, kommer jag en ihåg. bokstav. jag har en annan bild på Psycho Circus-dockorna jag kan dela här också. Ja. Så får ni se hur det ser ut. Ja, det kom ju flera upplagor. Så att, Här Ja, men är de vi, där sidofigurerna är ju så löjliga. nej, de är ju... Ja, men kolla där. Ja. Paul, någon liten dvärg där i clown. Har ni inte sett... Och så kolla den där pudeln som är med där också. Då. En liten pudel med. Varför har Paul Stanley en pudel? Jag menar, det är så dåligt. Du sitter och skrattar åt det där. ingår inte det i hans scenperson att han har en liten pudel som kommer upp på scenen? Nej, det är så dåligt. Vänta, ska vi se här. Tyvärr, det är inte bra. Är det inte bra det där? Nej, det är inte bra. Vänta. Den serien var dålig. Man håller på nu i chatten och berättar vilka som har och inte har. Ja, det är... Och jag tycker det här är intressant. Det finns de som håller med mig att de är fruktansvärda. Och så finns det de som tycker att det är gulligt. Ja, lite gulligt är det. Ja, lite gulligt kanske, men... Ja. Funk och pop. Och så kan du gå Men det där är liksom. frågan vad man ska med allting till. Det är- men köpte inte du såna här i Portugal, Marco? Ja, det var några... Ja, jo, de där... Mina barn var ju riktigt luriga. De börjar så där måste du ha i samlingen. Så håller de på och tjatar och terroriserar. Till slut går jag hem med dem där. Alltså. Fan, så här, usch. Tycker inte om när man håller på så där, terroriserar. Jag fick den där, min dotter, hon köpte en sån här till mig. Ja. Men det kan ju bli väldigt så här, väldigt lätt att gå, för det gjorde ju Clifford Morgan och vad heter hon, Kattis, när de var i Tokyo. Kattis fick ju med köpa en extra väska med sig hem med alla grejer, för att hon köpte ju badrumsmattor och allt möjligt och sånt här. Och så att det, Hello Kitty alltså. ja. Så att det finns hur mycket som helst på den här Kiss-fronten egentligen. Ska vi titta på en till bild här nu då, så ska vi se vad vi hittar. Sen lite onödiga grejer. Vad är det här för konstigt? Här är ju Våffeljärn. mycket. Ja, här är ju en här. intressant produkt tycker jag. Den här Ja. höll jag på att få i, jag vet inte, födelsedags eller julklapp. Och så sa det, nej. Ja, men titta pappa, vad fina våfflor du kommer att få. Ja. Men du hade ju varit lite tänd på det, men du ville väl leka lite vuxen tror jag. Jag tycker den där är en ganska rolig idé. Jaha. Ena stunden så är det bu och sen kommer en sjuk våffelmaskin. Då är det en rolig idé. Ja. Roger. Nej, men just sådana här grillar eller stekgrejer har ju ibland gjort otroliga pengar för en del. Jag kommer ihåg George Foreman var ju en 70-talsboxare som gick mot Muhammad Ali och de här. Sen la han av i 10 år och så kom han tillbaka. Och då blev han populär. Sen blev lite halvtjock. Men då lyckades han ju till slut ta titeln tillbaka där som 45-åring. Ja. Och då släppte han Lean Mean Grilling Machine. Och det var en grill då som lutade lite så allt fett rann av tydligen. Så det var jättebra. Han gjorde sig mer pengar på den än han gjorde på boxningskarriären. Det var helt sjukt vad den sålde. Så att prickar du rätt så. Jag kan bara säga så här, när du säger det här, jag har sett den här tv-reklamen. Alltså, tittar man på tv-reklam, alltså tv-shop och sånt där, allting är ju fantastiskt. Så här, look at that shine, eller vad det nu kan vara för någonting. Och den här, både med honom och så fanns det plagiat. Jag bara kände så här, om jag får se den här en gång till, då kräks jag på riktigt. Nej. Men, Magnus Reuterdahl har ju en bra kommentar, näst sista i varje fall. Finns det onödiga Kan du grejer? klicka på det att den syns då?
Nej, kan jag göra det då? Ja, titta på chatten så finns det en liten rubrik så att det trycker. Om du sätter musen på den så kommer en så här show the grej. Kan du göra det? Ja, jag ser, men jag vet inte hur fan jag delar den i bilden. Om du sätter musen på den artikeln så kommer show on stream och så kommer det Nej, Nej, då trycker jag. jag kan inte göra det för jag har inte den funktionen. Nej, okej. Det var den kommentaren innan. Den du la upp nu. Okej. Och den har någon jävla bugg här i. Så den hoppar ju som en Parkinson-patient här alltså. Och det är ju många som jag delar åsikterna med här fullt ut. Have Guitars grejer om gamla merch. Ja. Någon som håller med om att Funko-poppen, då lyssnar man hellre på mitt livs historia. Det är väl ingen i det här underbara gänget som vill höra mitt livs historia. Så att, ja, Du menar den kommentaren? Ja. Ja. Finns det verkligen inga onödiga grejer? Ja, jag vet inte om den mannen ska yttra sig med den frågan egentligen. Så Ja, men jag vet inte. En sak som är jäkligt onödigt är luftgitarrsträngarna. Alltså. Nej, det är genialt. Det är genialt. Nej, men dessutom så är det ju som så att Marco lånade ut sina luftgitarrsträngar till en annan podd. Ja, till Strage. Så han bevis och briljerar. Så att Marcos luftgitarrsträngar är mer kända än vad Let Me Know-podden är. Och det säger ju allt. Ja, det är lite roligt det där. Men vi kan ju titta på så här lite lyxkonsumtion här då. Ja, det är de här replika, va? Ja. Ja, just det. Skulle ni vilja ha sådana? Ja, Jag vill gå ner till affären i de här. Alltså, tänk att dra på de här och så går man ner till Willys eller Hemköp eller vad man har för någonting. Och så går man där med sin lilla vagn. Och nej, fy fan. Men skulle du göra det verkligen? Gå ner dit för då? Det är klart jag skulle. Okay. Får jag låna på sådana här utan någon? Jag kommer att... Du går in i karaktär då? Ja, och så tänk att man åker pendeltåg med de här också. Då kommer ju The Man in the White och hämtar det sen. Nej, det gör de ju. Det finns ju värre. Här, strumpor, det är ju en rätt så bra produkt ändå. Ja, det är ju vettigt. Jag har haft kissstrumpor, ett Jag antal med. olika som har funnits och sånt här. Har ni andra haft kissstrumpor? Absolut. Ja. Inte, Bernt? Nej, alltså jag har aldrig sett ett par i verkligen. Nej, för att du är ju alltid på blomsektionen. Du, så att nu vill jag faktiskt redogöra för en sak, bara så att vi är överens om det. Ja. Nästan alla strumpor som jag har är prickiga. Ja, det förvånar mig inte ett dugg. Varför är de prickiga? Titta på hans skjortor. Det är Ja, blommor. du gillar prickar. You like pricks. Ja, yeah. Men sen... Jag säger bara topp 3 prickar. Sen har jag ju konstaterat att jag hade rätt. För att det finns ett kanadensiskt band. Nej, men Nej. Håll dig till... Fan vad har du tagit för tablett idag, Bernt? Det här är ju chockerande. Man blir nervös. Han är väldigt glad. Ja, lite fan. blandat. Har jag visat den här produkten då? Titta. Kaffemugg. Ja. Alltså nu blir jag nästan så... Fan, jag måste gå och hämta en grej. Jag blir så trött. Du har en Kiss-kaffemugg. Det är ju ett shotglass, står det. Det är ingen kaffemugg. Ja, det var en shotglass. Man shottade den. Men, ja. Men det var en ful gin på den, tycker jag. Ja, jag vet inte vad det ska vara. Det ser inte bra ut, den där Demon. Där. Jag har nog flera stycken såna här kaffemuggar med Kiss. Ja. Jag har en special med Paul Stanley. Den jag dricker, det ser jag inte ni nu, men om du... Så. Den använder jag just nu. Klassisk Ja, den går ju inte och den går ju aldrig fel. Och den där har jag också. Jeans är också bra. Ja, den där i bench är bra också. Och här inuti, om man öppnar upp den här. Kan vi se här. Men ta inte ut den, då försvinner värdet, Bernt. Ja, jag vet det, men det får man ta. Jag har min kvar i förpackningen också. Varför har ni dem i förpackningen om ni använder dem? Men kolla här. Ja. Alla de är här. Ja. Alla 4. Ja, använder du inte du muggen? Ja, men det är väl bra. Det måste ju stå någonstans när man inte använder den. Jag har ju en från 2017s turné också. Men stoppar de inte i diskmaskin?
Nej, inte så här, för det blir slaskigt då. Nej, Nej, tycker inte det om här är så. en av mina favoritkoppar alltså. Ja, den är ju stilren Okej. och snygg. Då tittar vi på nästa grej här som kommer. Det är Ja, också ett sånt här. Vad är det här för någonting då? här finns min absoluta favorit av grejer som på pappret är helt underbara. Går det att zooma i den här? Nej, Lite grann? det är inte den här funktionen Nej, som jag är nu okej. så är det svårt. För att andra raden längst upp till höger, där har vi den berömda Kiss-pappersjackan. Ja, den Den- där. Den där som går sönder bara man tittar på den. Men tänk om man hade gjort den rejäl. Fy fan vad häftigt det hade varit. Ja. Och sen har ni ju turnéböcker så att det räcker och blir över. Dynasty till vänster. Men vad är det för pappersjackor. gitarrer längst ner? Är det pins eller vad är det för någonting? Jag ser inte. Det Nej, jag ser inte heller vad det står. Simmons och grejer och sånt där. Vad är det för någonting? Det är någonting udda. Vi kan göra så här då. Vänta, ska vi se här. Idag Oj. är det lite så här att vi går på kännpodd här idag. Mm. Jag måste gå och hämta grejer också nu, vänta. Jag går och hämtar grejer du. Vänta ska vi se här. Är det nu vi har kisspaus eller? Nej, ja, du får gå och kissa om du vill. Det behöver du inte fråga. Vi ska se här. Alla går. Där hade vi nöjesbladet. Då ska vi titta. Då är den i ett fönster. Och så går jag tillbaka här. Och så går jag och delar den istället så då. Fönster. Nu kommer allas grejer fram här. Så. Är den större nu? Ja, inte för mig, men jag Nej, sitter ju i då- appen. Då ska vi göra så här då. Nu snackar vi. Åh, titta vad Nu med ska vi se grejer. här. Watch for Gene Simmons Axe Guitar, specially designed Kramer Guitar with Stones. Det är ju en riktig grej de har då. Fast det här är ju 79. Men jaha, började de sälja riktiga grejer då på den tiden redan? Fast det här är ju troligen hos återförsäljare. Ja. Jag har inte, alltså, Ja, hos återförsäljare, men att det står ju stores, men att det var riktiga grejer. Och sen är det ett paket med 10 foton. Och så Kiss tidningen. 15-boken eller tidningen. Ja. Love Gun-poster med silverfolie. Om Ja, silverfolie. ett jävla helvete med såna där. De är på pappret, alltså de är Det var de vi jättefina. såg hos Martin som var så jävla snygga. Ja, just Ja, det. Ja. Myler. Men det här med merch, det finns ju lite olika typer av merch. Det finns ju de som samlar på allting för att det ska stå på en hylla och samla damm. Det gillar de. Men jag är lite mer så här, jag vill ha grejer som jag kan använda. T-shirts gillar jag mycket. Jag har jättemycket Kiss-t-shirts. Och sen den här, när du visar gitarren. Den här fick jag faktiskt från... Vänta. De ser inte nu. Vänta. Jag ska sluta att dela här. Så blir det helbild. Ja, visa nu. Den här fick jag ju från Kiss FAQ. Vi körde ett tag att vi drog in pengar på den och då fick vi då välja varsin grej. Ja. Och då fick jag den här. Oj. Och det är Vänta. en Ibanez. Har Så du den här, den fick jag bara sa till Julian, kan jag få den där, kan jag få en sån där gitarr? Ja, för fan. Så då köpte han den där till mig och så fick jag den här. Så de har ju fått ut någonting av sitt poddande, men den här är ju riktigt snygg alltså, det måste jag säga. Alltså den här är ju, kolla in den där. Och det här går ju att använda. Till skillnad från kanske en docka som står på en hylla. Så jag är lite så att jag vill ju kunna nyttja det till Fan, att använda det. nu förstör ju du för mig, för jag tänkte visa min lilla. Stackars Roger. Men den är fin. Är det så det brukar låta när du pratar med flickorna? Ja. Ja. Så jag sitter och flashar med den här istället. Ja, den är ju ganska cool också, Roger. Men... Den ser ju lika stor ut som hans ändå på bild här. Precis. Så Jag har alltid tänkt att den här delen ser lite ut som någonting. Den här delen här. Ja. Ja. Nej, men den här, och den spelar rätt bra med. Så att gitarrer är ju coolt. Jag skulle vilja ha en yxgitarr också faktiskt. Jag tror jag måste köpa den någon gång. De hade ju ett tag, Kort gav ut bra basgitarrer som var Gene-gitarrer som var rimliga prisnivåer på. Men jag köpte aldrig någon. Jag ångrar det lite grann. Marco, visst känner vi en kille i Stockholm som har väldigt mycket gitarrer? Kiss-gitarrer och Vinny-gitarrer. Han kanske skulle kunna dela med sig här till Daniel. Det finns många som har många gitarrer och sånt här, men
De vill oftast behålla dem själva. Bernt. Ja, men de behöver inte ha alla. Ja, De och kan dela med alla är sig. inte lika givmilda som du och Ja, bjussar hit och dit och inte tänker på någonting. Och sånt nej, där. jag vet. Ja. Jag är unik, jag är fantastisk, jag är jättefin. Här kommer lite fler grejer. Mhm. Är det patcher va? Ja, det ser ut som det är patcher och lite sånt här. Och... Har ni haft såna här patcher? Det här kom ju lite Ja. för sent för mig. Alltså jag var hemma hos en polare på gymnasiet från Motala var han faktiskt. Väldigt skum kille. Ja. Kom upp hit till Norrland. Han var nog lite lätt narkoman och sånt där. För han var lite konstig ibland. Men han hade en hel låda med Creatures of the Night patches. Ni vet omslaget. Ja. Typ 20 stycken. Och då gick jag visste ju att han gillade att drinka. Så då kom jag förbi en dag med en sån här billig brännvin special. Jag tror den kostar 135 kronor. Och så, men du, skulle du vilja ha den här? Ja, men du, jag hade ju sett den här. Men om jag tar de där gamla Kiss-patchen som du har i din låda där. Kan vi... Ja, för fan. Så jag har en hel hög med de där 82 Creatures of the Night patcherna. De är kvar här någonstans. Jag tror aldrig jag har använt dem. Ja. Du har inte satt fast dem någonstans? Jo, jag håller på att göra en sån här Battle West som man kallar det. Jaså? Ja. Nu på äldre dagar? Nu på äldre dagar. Det är första gången jag har gjort den. Och då har jag... West, va? Ja, så jag ska ha den när jag får på Nestorfest om en månad eller vad det är. Ja, Ska du på Nestorfest? ja jag har köpt biljetter Då dit. kommer Så du ju det blir- träffa Alexander Johansson och Patrik Ek. Och de är ju alltid där på Nestorfest. Ja, nej, bodde man där nere över ska man ju vara på jättemånga grejer. Man har ju som... En sån där sväng kan man ju fara på per sommar. Så nu blir det Nestorfest. Det finns ju inga Kiss-konserter att åka på så. Ja. Häftigt. Har ni såna här då? Bilar? Det har jag inte någon. Ja, jag har en. Jag har Gene Simmons Nascar eller vad fan. Eller Dragster. Nej, jag tror jag har Nascar-serien. Inte den här Dragster-serien här. Den där bilden på Gene, det var en ganska lyckad fotosession på 96-97 Ja, eran. det är ju Den första blev de jävligt gjorde cool. det. Ja, den blev riktigt bra. För ni ser de andra, Peter Criss är också ny, men Ace och Paul är ju från 70-talet. Ja. Så att det är ju grymma grejer det där också. Vad har vi mer för roliga bilder? Här kommer någonting roligt här nu. Titta. Det här är väl mer affischer, va? Ja, det här är backpatches Eller som man har på... är det patchar för Jag ryggen? vet eller är det, inte. Eller är det sådana plåtgrejer som amerikanerna tycker om att sätta? Jag vet inte, men det... Jag hade ju nu en tokig kund som håller på att sälja sin modellsamling och så hade han så här plåttavlor. Ja, de här är jätteeftertraktade. Ja, vad är det för någonting? Ja, det var ju Adolf H. Jaså? Och jag bara tänkte, ja, men det här blir lite svårt att ha skylta i butiken. Ja, men de kommer sälja. Och sen hade han affischer från Tredje riket. Och jag bara, Jaså? de här är väldigt svårt att skylta med. Och så säger han, det här är originalaffischer. Och så tittar jag på dem och så här, nej, jag tänkte att fan, det här ser ju ut som man gjort i en färgkopiator för fan. Det här är ju inte original. Det är ju inte tryckt ens en gång. Så att det... Jag kan visa någonting dela. också. Dela. Det här kommer ju, vad heter han, Johan gå igång på. Det här skulle Jaså? han vilja ha. Vad är det för någonting? Ja, det är oj, snyggt. oj. Jag tyckte de släppte en jäkligt snygg t-shirt på Kiss Online faktiskt. Jag var tvungen att köpa en därifrån, den här Animalize t-shirten som finns där med blå ärmar. Alltså jag gillar det där när du har en färg på liksom kroppen och så en annan färg på ärmarna. Det har ju som försvunnit lite. Jag tycker det är skitsnyggt. Men du ser, det här är lite coolt alltså. Ja, det är bra. Ja. Zebra-loggan. Men Johan Wallin hade ju pannbandet där. Ja, det är bra. Har du sån jacka? Nej. Du skulle inte vilja ha en då? Jo då. Det Ja, var, det väl är inte, klart. det var väl en dum fråga. Fan. Nej, Vi det tittar finns inga dumma här är frågor. nästa bild på konstiga grejer. Känner ni igen någonting? Creatures-gubbarna har ni där uppe som Daniel pratade om. Så kom de här fula med Dress to Kill-kläder har ni där uppe också. Och det här är nog den här Paul Stanley som står i mitten. Det är väl en sån där docka som du pratar om, Bernt, de här lite större dockorna. Ja, fy fan. Nej, det vill jag inte ha. Absolut inte. Inte? Fy fan. Förlåt, men nej.
Sen har du lite Men pallen skulle jag kunna tänka mig. Är det en cigarettändare här ute till höger sen? Det är ju ingen som röker längre. Nej, ja, men det gör de visst. Det har jag märkt, de här som öppnade restaurang mitt. Ja. Alla som jobbar röker där. I andra länder röker de ganska Ja, bra. de röker ju något otroligt. Så att det... Men du hade dina Creatures-gubbar där uppe, så det? Kiss Creatures-boxen där uppe. Ja, den är snygg alltså. Oj. Den är riktigt bra. De har snygga poser på den också. Ja, men alltså de ser bra ut. Alla detaljer. Gitarrerna är skitsnygga till exempel. Så att det där är fina grejer. Då tittar vi på nästa. Här, jaha, du ville visa. Ja, men den här är ju fin. Animalize. Alltså den här t-shirten tror jag är den bästa de har släppt på några år. Och så den här är ju fin på bakgrunden. Men i frågan, man är ju nästan för gammal. Annars är det snyggt. Ja, men du gillar ju högt. Det är fin kvalitet, den är mjuk och härlig och sköna på sig. Så det är ett tips. Köp för Kiss Online. Ja, det är bra. Då ska vi titta på nästa bild. Här. Då ska vi se här. Här kommer ju då kassaskåpet som vi har pratat om. Den finns där. Silly Safe. Ja, sen har vi eller duschdraperi eller handduk i mitten där. Jag tror att det är en handduk det där. Ja. Ja, men jag vet att det finns Destroyer-duschdraperier. Ja. Men köpa så här kisslampa, det är ju så jävla osexigt det kan vara. Vad ska du ha den i sovrummet? Ja, men liksom när du bjuder hem tjejen för första gången. Nej Bernt, då går de Bernt om du har en kisslampa i sovrummet. Bernt, släck ner den tanken helt och hållet här nu. De här är ganska snygga, alltså, vad ska man säga, sovgrej, alltså lakan och täcken och sånt där. Men de 4 ansiktena kommer jag ihåg på, som var populära ett tag att ge ut. Det var ju bilder från 75-76 som var ganska, och så hade de handduk också, det var riktigt snyggt. Ja, men tänk på åslakan med de 4 olika ansiktena. Om du har 4 barn, då är det perfekt. Då ser men du har ju papperskorgen längst till höger, den här klassiska. Den är rätt så häftig. Om du har en sån då, och lampan, får du ligga då? Det vet jag. Du får testa, Bernt. Du får testa. Ja. Då tittar vi på nästa bild, vad som kommer för grejer här. Det är så mycket grejer som har exploderat som man inte... De här fula jävla kostymerna, Halloween, och fy fan vad fula de är. Ja. Och sen det där jeanhuvudet som finns där i mitten. De såg vi live hos Martin. Var det inte Martin som hade såna där? Jag tror det. Ja. De var väldigt läckra och det var australiensiska grejer. Ja, men tydligen är det som så att de hade under en period väldigt mycket merch. Alltså, och det var dessutom merch som aldrig hittade utanför. Kajalpennor och grejer och sånt här. Sminkpennor och fanskapar. Ja, men det känner jag flera Kiss-fantaster som använder. Så att det blir jättebra. Att pussel finns det är alltid roligt. Och Kiss-storyböckerna, det är väl också en merch, men de är ju bra. Det är ju 2:an. Sen har du originals-termosen där, det är något för Bernt då. Sen har vi det här sättet som jag har köpt då. Som Bernt hatar. Ja, men vad fan, Marco. Ja, men man måste, sen har jag dem separat också. Man måste ha sånt där, Bernt. Är du Kiss-fan så måste du ha det. Alltså, jag har en sak till. Jag tror att Marco har de här. Vad fan, jag måste gå och hämta grejer. Medan han hämtar sina så måste jag bara dela. Den här tycker jag var jävligt snygg. Vi ska se om jag får till den nu. Det här badlakanet, det kör jag alltid på beachen. Har ni det där? Syns det? Ja, det var litet. Jaha. Ja, det syns lite. Men det är liksom klassiska ansikten. Den är jävligt snygg. Okej, det här har jag. Och det här använder jag också. Men läs det här för... Ica Maxi sålde Spirit of 76 blusar. Vad fan hade de fått ta på Ica Maxi där? Jag tror att H&M hade också, Nathalie har en sån tröja också från H&M. Aha, fan. H&M kan ha snygga t-shirts. Vad är det där för? Det där är det du varit sponsrad på skivmässan. Och det här är fina grejer. Och den här använder jag. Ja, inte bara den här, jag har fler.
Fick Vad är det inte för du något? sån också? Ja, Det är jag en- fick också. Vi fick det är såna en- där för vi var så snälla. Ja, det är en coaster eller Jaha. Glasunderlägg Ja. på svenska. Ja, den såg fin ut. Ja. Nu har det kommit jättemycket meddelanden så vi ska kolla här vad vi hittar här för någonting Ja. roligt här. Så vi klickar här lite. Skulle ha köpt den kvaddade bilen från introt. Finns den som leksak, den kvaddade bilen? Ja, däremot finns ju Eric Cars Porsche kvar. Det är ju en kille som har köpt som håller på att restaurera. Det är ju lite intressant. Ja, det är ju sjukt. Det finns Men, YouTube-video på det. Hans äkta... Ja, den där... Ja, lägger han YouTube-videos på det? Ja, också? det Han finns har- lite video på det, hur han håller på att fixa upp den och vad som finns i liksom. Han öppnar handskfacket och ser vilka papper som ligger där och det är lite kul. Jaha. Jag inser ju det att jag är inte helt fel ute. Lägg upp kommentaren, den sista från Jenny Skill. Jag lugnar ner. Jag håller på att gå igenom här nu, Bernt. Ja. Ja, titta här nu. Det finns, vi får inte glömma den där snygga jeandockan i kassaskåpet. Den är rätt så läcker faktiskt. Här är en kommentar. Ska vi se här. Så kommer den då. Fan vad det hoppar. Ja men Jenny, nu lugnar du ner det här nu. Ja, men det här är- igång på konstiga grejer. Det är precis det här jag pratar om. Jag kan låna ett par... Vänta då, vem är det som har det? Jo, Jaha, jag det här vet. hände. Jaha, då har vi en match här nu. Nu blir det spännande. Bernt och Jenny. Ja, nej, men vi får åka ut i skärgården och så får vi be att få låna stövlarna. För det finns en herre som vi känner där ute, Johan. Han har stövlarna. De kan jag låna en stund. Och sen så finns det säkert någon som har en sån här lampa att låna ut. Det här kommer bli bra. Man hade ju en extra stuga. Ja, Där ni kan sitta och just prata- det. Där ni kan sitta och prata och sånt där. Så Är skulle de ju det Ken ifrån Kiss? Well, what the heck are you doing here, Ken? You can't understand a single thing we're saying. I mean, get out of here and do something with your life, Ken. You're the voice of reason. Why are you here? Vi ska visa till Ken som alla Ja, det är- amerikaner. Den här. Den. Yeah, go and buy those, Ken. Yeah. Great Only in Swedish Sweden. Only in cans Sweden. of beer. Yeah. Ja. Fan, jag ska göra en sån där AI-bild när man sitter och dricker en sån där. Fan. Har inte vi AI-textning till engelska när vi kör Ja, live? jag vet inte om det finns på live. Att det Ja, men han sa det, Ken, någon gång. Han såg ett helt avsnitt med oss med textning. Jaha. Så att han verkar vara lite sugen. Det var något, jag tror den här vad heter den? Volt 4. Han gillar ju Gene. Så han såg hela Volt 4. Då frågade jag honom, lärde du dig något svenskt ord? Nej. Jag tror vi ska bjuda in honom till en podd faktiskt. Ja, det kan vi göra. Det kan vara nyttigt. Så att Han får har ju varit och luftat sin skivsamling nu sista tiden här också. Ja, han gör det. Ja. Vänta ska vi se. Nähä. Vad fan är detta? Tänk att det ska vara så jävla svårt här. nu. Lägg upp Reuterdals sista inlägg. Vad är det då? Varför kan inte ni göra det där? För? Jag kan inte det. Det där måste Ja, vi det är bara fixa. du får ha... Ja, det där måste vi fixa till nästa Man ska gång. kunna ha fler som kan göra vissa funktioner. Efter Kens inlägg. Ja, inte Bernt, för han kanske trycker något igen. Det är kanske Bernt som ska akta Ja, men sig. Magnus Reuterdal skrev någonting jätteroligt innan. Aha. Innan? Ja, innan den där. Ja, det är han faktiskt. Han är desperat. Ja, det kan vara så ibland. Det fick jag höra på en dejt här i tisdags när jag var. Hur ska man reagera när motparten säger jag är desperat? Nej, det är inte bra alltså. Det Och är jag röd vet flagg. inte, vad är hon desperat på? Ja, det är egentligen? inte bra. Det är inte bra överhuvudtaget. Hade hon varit lite rakare och lite enklare så hade jag förstått vad hon var desperat Ja, på. Ken har skrivit igen nu. Nej, I det need a var- beard trying to figure out what you're saying. Okay, so I guess there's no text you can use this time around, but well, it's pretty funny that you're here, Ken. Han är charmig. Ken. Yeah. Jag gillar Maybe honom. we have to invite you to one of our episodes, Ken, later on. Ja, och då pratar vi Absolutely. engelska In English. Yeah. och sånt här. Då ska vi se. Nu är det jävligt svårt att dela grejer. Jag vet inte varför det är så idag. Ja, vi har väl delat tillräckligt, det är väl bara så. Nej, jag har ju massvis med bilder på sjuka grejer som jag vill visa. Det går lite halvdåligt med delningen idag, Marco. Ja, Har jag du tror- tappat stinget lite? Nej, jag tror att de har gjort något dumt där. Ja.
Jag får göra som Bernt, jag får också skylla på något. Ja, gör det. Jag skyller på dig alltid, Marcus, så du behöver inte vara orolig. Vänta, ska vi se. Nej, men vi hjälps ju åt. Vi får ju upp lite bilder hit och dit i varje fall. Så att... Det är ju live. Jag får visa dem en i taget. Jävla bajs. Oj. Nu är jag irriterad. På Ja. sånt där. Det ska flyta på helt och hållet. Vänta, ska vi se. Det här är ju någonting som vi ska se. Det här är ju rätt så roligt. Det här, vänta, ska vi se. Hur ska vi kunna dela den? Vi delar den då. Då går vi hit. Annars kan du köra gammaldags, bara share och så väljer du en bild från hårddisken. Ja, det är det jag håller på här nu. Men nu måste jag bara hitta tillbaks till oss här också. Det är ju det när det blir så himla mycket här. Det här tycker jag är intressant, sånt här. Ja. Jag var ju på paus med Magnus Reuterdahl. Ja, Och, det var ett bra avsnitt. och då frågade jag honom det där med värdet och han sa ju mycket viktiga saker. Att jag trodde att sprit, det klarade sig, men det vart ju inte heller bra. Om det står i ljus och grejer. Det tappar smak och fanskap. Ja. Och ölen, sa han, de är ju farliga till och med att dricka. Ja, det kändes som att man skulle dricka allt direkt nästan. Ja, och vinerna, de ska man helst inte lagra. Och står allting i ljus så blir det förstört. Var det inte så? Ungefär så. Ja. Nu ser vi, ska vi se. Jaha, är det Cold Gin? Vad är det för något? Nej, han har den lyxiga Monstrum. Oj, det är den som lyser i mörkret. Är det så? Ja, Wow. Du får släcka ner så vi får se hur den lyser. Lyser den där? Ja, den lyser i mörkret. Så här. Ja, fin. Så här. Så man ska hitta flaskan fast. Men vi släppte dem någon Cold Gin. Det tycker jag ändå var en bra poäng. Alltså, Jag det var har ju flera klockan. såna här. Och Det är min dotter som köper dem här till mig. Jaha. dricker du dem då? Nej, den här har ju stått nu. Men vad ska du då med det sprit till om du inte dricker? Ja, det är snyggt. Det här känner jag igen. Jag känner igen att vi har provsmakat sprit i något just avsnitt. Ja, jag har massvis kvar utav det där också. Så jag tänkte att Daniel och Johan kan provsmaka den där flaskan. Ja, vad trevligt. Att ni kan ta och dricka hur mycket ni vill utan den där jäkeln. För att det är bara brand i halsen. Var det inte feltryck på den där? Då kan ju vara extra mycket värd. Den andra är såld redan. Ja, just det, till en såld. samlare, för det står att den var äldre än vad den är. Så det var en riktig lyxflaska. Men det som vi skulle kunna testa då, när ni då kommer ner och vi kan spela in en podd, det är ju liksom att se, blir man mindre full av den här nu efter ett år? För det är drygt ett år sedan vi provdrack den här. Du vart inte full. Alla andra säger att jag var Nej, full. du vart inte full. När vi gick ut från poddrummet så var du helt spikrak och gick alldeles utmärkt och kunde tala. Du la till någon konstig grej där bara. Fejka Ja, han fylla. fejkade fyllan. Ja. Han gjorde Som man gjorde när man var ung. Ja. Det roliga var att vi satt ju i Marcos poddstudio där. Den ser jättestor ut. Ja. Jävlar vad vi fick trycka ihop oss för att få fram. Så stor är den väl inte den här. Nej, precis. Det var ironi. Vi kan visa här för en gångs skull. Här är en vägg. Ja, det är en Går vi Mm. vägg. åt andra hållet så fortsätter. Där är borta Det är ju ett rum. Där är mitt kök och allt det här som jag har här. Ja, det är Så här fina är grejer. toalett här bakom. Så att om Men det var spännande. Det enda jag tänkte på är Johans rum där. Det är ju jättefint. Men han skulle haft en lampa rakt framifrån. För han får såna här ögonen det blir mörkt. Du ser så här elak. Du ser lite Gene Simmons 75 tycker jag. Du skulle haft en lampa framifrån som såg lite snällare ut. Det är lite läskigt. Var rädd om högerarmen, Johan. Högerarmen. Där någonting. Nu ser man färg. Där har han ju en. Ja. Han perfekt. hade en. Men han ska ju alltid vara så häftig, Johan. Det är ju det som är problemet. Hur ser det ut hos Roger och Bernt då? Men har vi tittat färdigt på alla sjuka saker så ska vi börja den här hårda debatten. Vilken hårda debatt. Nu kommer den hårda debatten. Nu har vi tittat på det roliga alla saker. Ja, mitt svar, Marco, det är kondomerna. Vad är det med dem? Ja, men tänk att du alltid hamnar på den där pitten. Och du ska alltid diskutera. Lugna ner dig nu, Bernt. Den stora debatten. Är det genialt eller själlöst allt det här? Det måste vara en blandning, va? Det är både och.
Ja, men då får du försöka motivera, inte bara säga kort och fint så här. Ja, men alldeles nyss fick jag inte prata om pittar Nej, överhuvudtaget. det behöver du inte prata om, för det är inte aktuellt i det här samtalet. Nej, men alltså fortfarande om man nu tittar på hur pass mycket licensierade grejer det finns, så finns det ju ta med fan allt. Jag tror att vi skulle kunna bygga ett Kiss-hem med hjälp av allting som är licensierat. Ja, det är inga praktiska saker. Det är våffeljärn, du kan ju inte leva på ett våffeljärn. Men finns det inte de som samlar bara typ på Acoin-merchen? Ja då. Ja, och antingen, det finns ju de här som samlar på originalet. Ja. Originalgrejerna, och då är det inte intressant någonting annat. Och Nej. vi har ju haft med i vår podd paret som samlar på mycket grejer. Vad hette de nu igen? De var med i Destroyer sen också, jättetrevliga. Nere i Skåne. Ja, så att han var ju väldigt specifik i sitt samlande. Det ska vara Men det. vilka är det? Är det Monica och... Ja, Monica och vad hette han? Roger. Roger, ja. Jättetrevliga. Jag kommer inte ens ihåg att han heter Roger. Det är jävligt intressant. Jag kommer ihåg tjejens namn. Han har ju ett handikapp då, gjort illa sig. Eller något sånt där. Jag vet inte riktigt vad. Jag kommer inte ihåg vad han berättade, men jag kommer inte ihåg vad det var nu i alla fall. Men de är ju samlare, och hon kunde samla på udda saker. Hon hade ju köpt, hon tyckte lite fånigt att hon skulle visa vad hon hade köpt. Hon hade ju köpt smink med Kiss-label på. Då. Medan han då ville ha radion, det var någonting han sökte fortfarande som var väldigt viktigt att få. Och helst ska det vara i originalkartonger och allt. Och han visste ju att det var dyrt som attan. Och han hade ju det mesta. Men allt som var på 70-talet där, det var viktigt. Det var det genuina. För att jag kan ju tycka själv att det är genialt på 70-talet, men det blir lite själlöst efter 96. Det är lite olika perioder. Man får ju tänka. Jag tänker på min Kiss-era då. Jag började mitten på 80-talet och då ville jag ju ha något med Kiss. Då hade ju den här boomen med merchandise dött. Så man köpte någon t-shirt från Okej som såg rätt cool ut med Paul och Jean. Då var man nöjd med den. T-shirts tycker de har varit hyfsade på, men sen de hade ju riktig breakdown. Om vi kollar där på Johan Wallins t-shirt från 92. Det är sådana där grejer de skulle ha släppt då. Men då hade de, jag tror jag har den här. Kommer du ihåg den här? Sådana här t-shirts släppte de. Ja. Det där var en konstig. Och det är typ det fulaste du kan göra. Den här heter Forkhead. Och varför? Det är alltså en ful kille med gafflar i huvudet och så står det Kiss under. Det här var officiellt. Och så hade de en som heter Calling Dr. Love. Den var ännu värre. Den för då står en kille bakom en hund och såg ut som han älskade med hunden. Så de har ju haft tunga perioder. Sen med återföreningen, då drog de bara på med allting. Men jag minns jag var besviken vad som gick att få tag i under just innan reunion, så var det dåliga grejer. Och fansen hade ju mycket idéer, men just officiellt hade de svårt att komma på några bra grejer. Ja. Men hur är det med i så fall, jag tänker på det här viset, om man nu är sugen på en viss period, då har man ju Tradera, Blocket, eBay och Got Love for Sale på Facebook. Det går ju liksom att bygga sig en nostalgisamling. Ja, vänta. Är det den här du tänker på? Ja, kolla. Den måste ju vara sämsta ever. Colin Dactyl, ser du vad glad han ser ut, killen där, men kolla på hunden. Hunden ser lite överraskad ut. Vad hände egentligen? 181 spänn. Ja, den är inte bra. Så mycket den är från 94. Jag tänkte på en annan sak när vi snackar om merchandise. Mycket av Kiss merchandise på 90 och början av 2000-talet gick ju via de här Spencers, va? Ja, Spencers crap brukar man kalla det. Precis, och det var ju ingen kvalitutta i de sakerna direkt, utan jag vet inte. Nej, men vad tycker du då att det är bra? Ja, men där handlar det ju bara om att casha in så mycket pengar man kan på det här och skiter i kvaliteten i stort sett. Det var lite så. Men det är ju tråkigt om det blir så, men när ni har varit till exempel, hur många utav er har sett Alexander Johanssons utställning?
Jag har inte sett den. Jo, då jag visste på Kissing Time hade han ju delar av den. Ja, delar av. Ja. För att Ja. där ser du ju mycket det här gamla grejerna och så kommer det nya grejerna. Och det är ju så himla mycket konstiga grejer, Nalle Puher och allt möjligt med smink och så mycket onödigt egentligen. Som bara är gjort för att kräma pengar egentligen. Men det måste ju finnas en publik för det ändå. Ja. Det är ju det här som är så märkligt. För det är ju samma sak med om man nu tittar på Simmons samling på Kiss-grejer. Och det som han har på minigolfbanan. Det har funnits många poddar som har liksom fångat upp de här grejerna. Och jag blir bara så här, ja, det finns folk som köper grejerna. För att det handlar ju om att du ska som leverantör licensiera Kiss varumärke. Du ska skicka minst ett exemplar till Gene Simmons, för det står i kontraktet. Och han har ju allt skit som finns och han bryr sig inte så himla mycket, utan det viktigaste är att de betalar för att få använda. Jo, men Paul har ju också de brukar sätta stopp på saker också. Det är inte allt, för det har han pratat en gång och då har han sagt att nej, allt får inte komma. Men sen har du ju då, vi har ju här nu de officiella produkterna, men det är ju som den här. Den här skor ju sig på Kiss. Och det är en bootleg-produkt egentligen. Ja. Och där har du ju intrånget på själva varumärket. Och så ser ni att han bajsar där. Ja, Men du ser ju Jenny Skill ska snacka om duschdraperier. Ja. Det är det jag har bakom mig. Ja, det är rock'n'roll over, ja. Ja. Och sen har du ju också det här som hon ska, att hon vill gärna använda saker, att det ska finnas som praktiskt. Det är lite som Daniel där, vill använda saker, och nu fick Daniel fel igen. Och så att det är ju viktigt att de här grejerna finns någonting användning, eller att de är ett snyggt föremål i sådana fall. På något sätt. Där. Men hur är det med andra band då? Vilka band finns det mer som släpper saker till förbannelse? Du har ju Iron Maiden. Ja. Det är ju också ett band som har en maskot som de kan leva på jättemycket. Den finns ju allt möjligt. Det finns ju ett annat band också som är duktiga på att släppa merch. Det är ju Ghost. Ja, De har ju också den karaktären så att de kan släppa. Det är tacksamma grejer att göra. Och sånt här. Och Metallica gör ju väldigt mycket t-shirts. Jag vet inte, gör de så mycket saker sen? Eller är det mer t-shirts och dyra boxar och fanskap och allt möjligt? Men Ghost gör ju mycket specialgrejer liksom som få i upplaga. Så det blir unika saker liksom. Men du menar att då är det deras egen merch som de säljer? Ja. Okay. Sen finns det ju liksom bootleg-tröjor och sådana grejer också. Men deras egen merch som släpper, de har ju tänkt till lite att sen kan man ju tycka vad man vill, att man har en pappa 5 dildo. Det kan man ju tycka vad man vill om. Men det hade ju Rammstein också. De har ju en dildo. Jo, men det finns en tanke bakom det. De har ju en dildobox där med flera olika varianter också. Sånt där. En av varje. Men du har ju då, om vi tänker här då, Iron Maiden till exempel, de har ju massvis med grejer som de släpper. För att de är ju och touchar, de ger ju sin licens här nu. Jag fick in i min butik en Spitfire. Alltså flygplanet? Flygplanet Spitfire från andra världskriget. Den som Iron Maiden sjunger om, den här Aces High då. Och den kom i Lego nu. Och den är på 2800 bitar. Okay. Och blir 50 centimeter. Så den blir rätt så stor. Och jag ska inte säga, men det finns de som vill ha den. Den är rätt så dyr också. Gick ju på, vad var det, 2 och 8 och sånt där. Men det vill de ha. Men annars då, när du liksom tänker utanför de här stora banden. Vi kan ju ta mina andra idoler, Sparks. Ja, vad får man där? Man kan få ett pussel, man kan få en mugg, man kan få en tröja och man kan få en totebag. Sen var det klart. Ja, så lite tröjor förstås. Det finns inte så mycket. Det går inte att göra några gubbar på dem, fast de är ju roliga karaktärer. Ja, de är gubbar. Ena är ju väldigt rolig karaktär, som en gubbe på bokhyllan där i sådana fall. Absolut, det är alldeles för stora kläder som man alltid har. Magnus samlar på skivor, boxar, böcker, tidningar.
Ja, det pratade han ju om där. Och han var ju han chockade mig när han berättade hur mycket skiva han hade där på paus. Det ser man nog på programmet att när han berättade att han har sålt ungefär 10 000 skivor. Vad fan, det var så här, det är ju jättemycket. Jag tyckte jag hade mycket när jag sålde 1500 skivor. Det tyckte jag var mycket, men det här är ju sådana siffror som jag hade svårt att tänka mig ens en gång. Så att det... Vi snackar t-shirt. Är det här en officiell? Där borde Daniel ha koll på den här t-shirten. Vilken då? Den som kommer här. Det tror jag. Den De där gav är ju också, den är På också, ryggen står en det... för Gene och en för Paul gjorde de. den där It's a kom väl dirty- på Crazy Nights-turnén. Japp. Gjorde det inte det, Johan Wallin? Ja, Ja. Men han ser inte klok ut på Jag ångrar att jag inte köpte den om den fanns den i Stockholm. Det är lite inspirerad av Exposed när han satt på den tronen. där fanns Jo, det. men och sen något. It's a dirty job but somebody has to do it. Ja, det är en bra. Det är ju en lyric från... Vilken låt är det? Somebody's got it. Någon måste Är ju det no liksom? Är det den någon låten? måste ju ta tag i den peppriga musen som vi kom fram till förut. just det. Peppermouse. Peppermouth. Mycket bra ord. Jag har inte fått användning för den ännu, men mycket bra ord. Så det, Men man ser ju det är mycket svårare med osminkade Kiss och få schyssta grejer. men här har vi två Om det inte är som Revenge gör, som Johan har. Men Men titta här till den är exempel bra. Alice Cooper och Motorhead. Där har ju också alla de här banden vi nämner här nu som har lätt att göra. Motorhead har ju en maskot. Ja. Jättelätt. Då är det jättelätt att göra. Och sånt. Alice Cooper är ju en speciell karaktär hela han själv. Ja. Så där finns det ju också grejer. Han finns ju som figur. Jag har den figuren faktiskt. Sminkade Kiss och är också figurer i sig. ja. Så att det är ju väldigt lätt att göra grejer och sånt här. Och blir The Tubes kunde ju ha blivit karaktärer och dockor och alltihopa. Det var ju också en artist som hade massvis med konstiga saker för sig. Var det inte så, Bernt? Du gillade ju dem. Vilka? The Tubes. Ja, men de är ju karaktärer hela bunten. Slutet på Du har en 70-talet. fluga på besök på din kamera där, Ja, Bernt. det är någonting som åker på Som går kameran. på din kamera där. Det blir Ja, svart. alltså den där har jag försökt att släppa ut i flera dagar. Den vill Ja. vara inne här. Den ska vara med på bild. Ja. Men vi ska inte dra upp det bandet, men det finns ju ett annat band som skulle kunna sälja en jävla massa merch. Vilket då? Men- Den med Dingnesan. Jaha, det där Bernts band, ja. Det har jag Ja. tagit upp med flera som kände till det. Och de tyckte allihopa, tyckte Bernt att den var bra? Ja. Han har gått på det igen, sa de bara då. Ja, men jag kan fortfarande inte smälta. Och nu är ni 5 stycken, 5 är vi här. Alltså att hur ni kan bara dissa ett band som kommer på någonting unikt som inte har funnits tidigare överhuvudtaget. Man tar, om man har math rock istället för hårdrock eller vad det nu är för någonting. Ja. Och grejen är att här sitter vi och pratar om ett av världens mest visuella och spekulativa band, Kiss. Och ni blir sura och tycker att det är skräp med ett kanadensiskt band. Som Men bandet är ju skitdåligt. Det är ju musik som inte går att lyssna på. Det var progressiv. Ja. Nu vet alla inte vad vi pratar om här nu. Så att Visa nu en bild, ni som kan dela. Nu vill jag se en bild på Angie Depoit som alltså på svenska så heter bandet Kärlkramp. Jag tycker det är världens bästa namn. Ja, titta om du hittar någonting, Roger, så att vi får tyst på Bernt här nu. Men det var ju en som skrev att Tubes var mer en konstform, och det kan jag hålla med om. För att jag kommer ihåg när jag såg dem första gången på någon show på svensk tv. Och där kom han ju in högklackat och White Punks and Dope och fan vad han sjöng alltihopa. Kolla dem. Och så spelade han baseball och så kom det någon sushi också, kommer jag ihåg, och jaga. Jag tyckte det var lite roligt. Ja. Så, jag har en bild på dem nu. Ja, bra. Ska- Ja, visa det där. Vad Bernt är så hypad över. Ja. Vi ska se. Så här får ser de ut. Ja. De där älskar Bernt. Ja, men du tog ju den fulaste bilden som bara går att
Menar att det här var planerat från... Ja. Alltså, av alla bilder du kunde välja så tog du den här. Jag vill se någon annan bild som faktiskt ger dem lite mer. Nu har de ju pricksjuka, det tycker jag är intressant. Jag ska hitta, men jag tog bara en. Ja, den fulaste. Här är, nu är det en som kommer med en rätt så rolig här. Rätt! Vad skulle de sälja för mörs egentligen då? Ja. Brunråttor. Nu ska jag säga en historia här. Jag har gjort en gång en turnétröja till Rätt när de var på Monsters-turnén. Ja, nu snackar vi här. Aha. Det här är Angie Deprat, alltså kärlkramp. De här spelar en form av jazz, rock. Progressiv jazz. Ja. Apropå det förresten, ser ni vad jag har längst upp i hörnan här uppe? Nej, det syns inte. Country Life. Du är jätteliten nu här. Så att, Och grejen med de här är att de har en unik egen stil överhuvudtaget. Och den vänstra spelar alltså på en kombo utav bas och gitarr. Det är alltså sån här Rush kombogitarr som du kommer. Nissen till höger spelar trummor och det här är det mest unika som har kommit ifrån Kanada någonsin. Ja, förutom Rush då förstås. Så att, och då har 4 kamrater som... Eller vänta ett tag här nu. Johan Wallin, du var inte med så att nu får du ingen smisk här. Och så säger ni som stora Kiss-fantaster att de mest visuella som har kommit sista året, det är skit. Det tycker jag är riktigt, riktigt dåligt utav er. Det är ungefär som jag skulle gå och klanka ner och säga det att ja men Kisskillarna alltså, det är ju fult jävla skit det där. Kolla de här läder, det är ju BDSM. Är ni för att man ska ha BDSM-sex där med de där dräkterna på er? Alltså om man drar i de tåtarna då blir det väldigt, väldigt jobbigt. Alltså man kan vara originell på olika sätt, men jag kan inte komma förbi den där som hade en näsa som gunga med att spela. Det ser ju skitlöjligt ut. Det måste jag bara säga. Du tycker inte det? Ja, men den andra näsan, den är... Jag skulle nog säga, som jag uppfattar, Bernt har gått in i en sån här försvarsloop, att han kommer försvara det där bandet i... Han gillar ju prickigt också. Ja, han kommer försvara dem i 3 månader, sen kommer inte han prata mer om dem i alla fall sen. Nej. Ja, det vet inte. Alltså, men den dagen som ni kan kritiskt titta på Kiss och säga det, ja men det där är ju våld. Och så de sjunger bara om analsex i alla fall. Så att... Jo, fast Kiss är ju inte det här är ju inte ens i närheten av Kiss. Jo. Jag menar, nu ska vi reda ut det. Stopper tycker att det är kul musik, för det sen skrev att det var kärlkrampen som var kul musik. Men det som jag sa, att musiken var inte så farlig. Lyssnade bara på musiken och ser inte på en prickiga kostymer, svajande näsor, en näsa som står rakt ut så han inte ser strängarna nästan och allt det här. Tar du bort det där och lyssnar på musiken så är det progressiv jazz. Fast jag fixar ju inte jazzmusiken. Nej, men det är för att du inte är mogen ännu, Roger. Nej, så kan det ju vara. Till det lite. Du är 60. Det var det jag menar med att jag gillar inte den här typen av musik och så ser de ut så här också så blir det ännu värre liksom för mig. Ja, tänk nu så här att för 2 eller 3 veckor sedan nu så var de på jazzfestivalen i Montreal. Ja. Och då är det som så här att det får plats ungefär 50 000 pers. Du gör så mycket reklam för det där så vi lugnar ner oss. Och de stängde entrén. Tänk Gröna Lund nu. Tänk Gröna Lund för exempelvis Kiss eller Bob Marley eller vad det nu är. Ja. Det var, polisen har kommit fram till att det var någonstans runt 110 000 pers som tittade på de här. Och hur mycket skit är det då när 110 000 pers... En fråga, var de själva spelade där eller var det massa andra band också? De avslutade jazzfestivalen, men det var inte så mycket folk tidigare. Nej, okay. Utan de drog all den här. Men du tror inte att de var nyfikna på hur de skulle de se ut så där på scen? Jag kan säga en sak. Det finns en parallell till Queen. Därför att de har några rörelser som de gör som publiken härmar. Ja. Och Queen har ju också rörelser till vissa låtar som där du får med hela publiken. Och om du får med hela publiken i en rörelse, ja men då har du ju lyckats. Ro. Ja, ro. Ja, där har du också en rörelse. Det som norrmännen kom på.
Det är lite grann som isländarna hade något tidigare, jag kommer inte ihåg om det är EM eller VM. Vulkan. Vulkanen, ja. Ja, just det. Ja. Men nu, vi går vidare, Bernt. Ja. För att du försöker bara göra propaganda för det där. Det kommer en fråga till dig här, Bernt. Här. Jag ska säga hej till Dr. Love också. Han har tydligen... Ja. Hej, Dr. Love. Här. Menar du att Helix inte var unika? Give an R! Helix har jag inte sagt någonting om. Jo, Det enda, Magnus Reuterdahl har lyssnat på det. Han är Kanadensiskt nykter hemma. band. Helix är inte lika unika som André Dupont. Men däremot så finns det fortfarande världens bästa turnéhistoria om Helix. Och det var ju när de kom till Helsingfors. De hade gjort sin spelning. Och så säger då turnémanagern för Kiss till turnémanagern för dem att men då syns vi i Uleåborg i övermorgon. Det har du, Och det har du sagt. förut. Ja. Och han säger bara, va? Ska vi? Jag har Apex-biljetter. Men såg du att du fick beröm att det var kul kvartstonsmusik? Det Som gillar inte, jag. det Roger inte klarar av. Att, tar du bort spektaklet så är inte musiken så farlig som Roger och Daniel säger. För de fick den här prickiga bilden i huvudet där och de har svårt att se bort den. Ja, nej, men alltså, fick om man... heja Bernt där också. För spelar man, vad blir det? Inte 4/4 utan 12/12. Och sen så har man då en specialbyggd gitarr där du i princip kan zooma hur mycket som helst på ackorden. Jag är inte musiker så att jag kan inte säga... Den har väldigt många band om man säger så. Så han kan komma väldigt höga toner. Nu kommer en påminnelse från Jenny Skill här nu. Ja. Jan, vi pratar mörs, alla grejer genom tiderna. Så kan vi släppa prickarna och Ja. gå tillbaka. Tack Jenny. Tack Jenny för att du påminner oss här nu. Att det var det vi pratade om där. Nästa år vid den här tiden så kommer ni alla prata om prickar. Jaha, och Jenny vill säga att vi kan prata The Tubes på vår promenad. Absolut, jag är på. Ja, men du får räkna med att det blir lite annat också. Ja, nej, men det får jag ta. Näsdukar och sånt här grejer också. Vi ska prata om näsdukarna. Är det från biograferna? Bernt, lugna ner. Ta en sup nu. Så fan är det med dig idag, Bernt? Ja, men ni klagar på att jag är så passiv och inte tar initiativ. Ja. Och så gnäller ni på... Att det är från polisen nu, äntligen då. Ja, det kan vara så. Vi ska se här, vad har vi med här? Bara officiellt mörs eller varianter. Ja, vi pratar om allt möjligt. Vi har pratat klassisk mörs. Vi har pratat dyngan som kom efter 96. Att det fanns vissa guldkorn. Och sen har vi haft en kurs i pricksjukan här nu, Dr. Love. Så att, är du med här nu? Så att vi... Ja. Om man räknar att de här vinylsläppen de har gjort senaste 10 åren Emerge, så har ju det utvecklats mycket. Jag tycker den här senaste plattan som de har släppt nu, 76 Anaheim, är ju den snyggaste hittills och bäst paketerade grejen de har släppt. Så de har ju lärt sig någonting där. Och jag hoppas att de kan fortsätta på det spåret. Så det inte men jag lyssnar ju inte på vinyl, men de är ju på snygga. Men jag har en fråga här då. Och det här ställer jag till en fråga till alla i chatten och till vår bootleg-expert Johan Wallin som sitter här idag. Han är lite chockad utav pricksamtalet, märker jag nu. Och det är det här att man gör ju de här fina skivorna nu, vinyler. Och alla säger att svart vinyl är bäst. Och vad jag vet så är det ju bara färg på vinylen. Hur kan en färg då påverka ljudet när det är splatter, gult eller så? Så säger, jag vet att Johan, han hatar vissa färger. Är det gult du inte köper eller något sånt där? Det är någon färg som du säger, Jag berättade för dig en gång i min första podd jag gjorde. Jo, men det ska väl inte påverka färgen ska väl inte påverka ljudet? Det har med kvaliteten i polykarbonatet att göra. Det är sämre kvalitet i färgat polykarbonat än den svarta. Men svart är ju också en färg. Ja, men det är den är svart från början, men de färgar den till en annan färg och då blir den sämre kvalitetsmässigt. Och vilka färger är sämst? Alltså de som är splatter brukar ju oftast vara de som är sämst. Okej.
Men helröda, helgula brukar vara helt okej. Alltså, men absolut svarta är ju de som är bäst. Johan, vilken färg var det du hatade direkt när du såg? Då sa du alltid nej, den ska jag inte ha. Gul. Han köper inte gul. Nej. Nej. Och bildskivorna är ju också, det är en produkt där du tar 2 halvor och stoppar papper emellan och trycker ihop. Då blir det ju sämre, för då blir inte ljudspåret lika djupt. Ja. Men det här med färger, menar du att den här färgpigmenten påverkar ljudkvaliteten så mycket? Ja, det blir, alltså, om vi säger kanterna där nålen går ner, blir skrovligare på färgade vinyl än svart vinyl, om jag säger så. Men är pigmenten så dåliga? Nej, det är porösare. Materialet är porösare. Då slits de ju fortare då. Ja, det blir sämre. Du måste köpa nya fortare. Lossnar det färgpartiklar då hela tiden så blir det dåligt då, eller? Nej, det släpper ju inte, men det blir ju skrovligt i dem. Mycket lättare, för det är porösare färgerna. Alltså, men om det är skrovligt så blir det ju som sandpapper, förstör det nålen då? Nej, men det är nålen som förstör plasten, för nålen är hårdare än plasten. Okej. Så att det är den som sabbar. För alltså, om man tittar som klassisk musik, då köper man ju ofta sin ifrån, vad heter de då, i Tjeckien, ett speciellt bolag som har hållit på i 50 år med det här liksom. Och den liksom, alla klassiska skivor när jag jobbar på skivfabriken använde den plasten, och den var ju helt outstanding. Så man kunde ju ta en sån puck och stoppa in i en annan press och få en skiva som har svinbra kvalitet. Ja, men då bekräftar du att så är det, att färgat är inte lika bra. Nej, det är inte det alltså. Det är porösare materialet. Nu fick du veta det, Johan. Det är bara svart du ska köpa. Tack. Ja. Ja, rosa vinyl, det är skit också. Nej, men alltså själva granulatet är porösare. Det är det som är problemet. Ja. Jag vet inte, visa Dr. Love hans tröja, den borde han äga. Vilken tröja då? Ja, det var den jag visade med hunden och någon bakom. Aha. Colin Dr. Love, det hette den ju. Det var Roger som hade den bilden. Jag ska se om jag hittar den igen. Eller om jag tog bort och den är officiell, får man ju lägga till. Det är ju helt crazy. Och här kommer ju med Magnus med problemet. Köper CD istället så slipper jag tänka på färger. Är det ett alternativ för dig, Johan? Du köper väl CD också, va? Ja. Ja, det gjorde du. För allt kommer ju inte på vinyl. Men jag har ju lösningen på alla era problem. Ja. Nämligen det här lilla checkabandet. Kraftwerk. Ja. De har självlysande. Här är riktiga grejer. Då har du ju ännu mer grejer som påverkar. Ja, men skulle jag nu släcka ner här? Jag kan fan göra det, bara för att det är så kul. Lyser den verkligen? Ja. Han måste jag ska visa Har han käkat någon hans svamp idag? Han är verkligen uppåt idag. Ja, är du med nu då, Dr. Love? Får du se vilket tröja jag ska ha. Ja, får vi se här då. Den var det, just det. Han ser lite för glad ut, killen, och hunden ser lite för överraskad ut för att det där ska vara riktigt bra. Du ska inte analysera bilden så noga. Okej, är ni beredda? Ja, är det mörkt hos dig nu? Ja. Ja, men det är ju inte tillräckligt mörkt. Men Det lyser inte ett skit. Du får skivan längre bak. Men kolla här nu. Jag är alldeles så här mörk. Om du stänger av kameran och skärmen så kanske vi ser skivan. Kanske. Nej. Funkar inte riktigt. Och titta, han ger sig inte. Snillen spekulerar igen. Det här är alltså självlysande vinyl. Kan man få det bättre? Ja, det är Nej, coolt. och den är i kass ljudkvalitet. Har du spelat den någon gång? Ja, det har jag. Det är en bra låt också. Jag har självlysande på Stanley Plektrum från Alive Worldwide-turnén. Ja. Jag behöver Sen inte är det här Jan, vit Animalize-tisha. Vems tisha var det? Var det... Nej, det är den du har på dig. Alltså det är den jag har på mig. Ja. Ja, det är den. Ja. Det är den här.
farliga. Det är så roligt av den där t-shirten. Det är bara Kiss-fans som fattar det där. Det är ingen det här är en annan. riktig Kiss-t-shirt. Ja, det är ingen som förstår den där. De ingen bara, vad är det förstår. där för jävla skit med jävla handet i Nej, jävla men jag tröjan? tycker det kan vara kul att hitta det är jättesvårt men hitta Kiss t-shirts utan loggan på framsidan och utan sminkningen. Det är svårt att hitta sådana t-shirts, men de är roliga för då om någon noterar att du har en sån på dig och kan identifiera den, då vet att det här är riktigt Kiss, va? Så att nu har vi haft tester. Vad finns det mer att säga då om det här med grejer? Nu får ni börja säga lite mer här, för att nu har manus tagit slut och de här idag i panelen har tendens vilja prata om allt annat än mörs egentligen. De pratar om självlysande vinyl ja. och allt och det- möjligt och konstigt och jazz och alltihop. Ja, fast där har vi ju den perfekta raggningsrepliken. Följ med mig hem och titta på mina självlysande skivor. Där har ni det. Det borde väl Lysande funka. skinkor, vad sa du? Nej, skivor. Ja, okej. Aha. Hur Det fan där fick du lät, till det skinkor? där lät som någon dålig... Självlysande Magnus skit. Reuterdahl ska hitta den där t-shirten med hunden. Ja, det var något. Han vill ha den där, så att han tycker om svarta t-shirtar. Så att här har vi fått ett ämne här. Prata om Vinnie Vincent-mörs nu för Bernts skull. Oj, det har ni inte. Jag kan bara säga så här, det roliga. Jag hade en jättesnygg t-shirt jag skulle ha gjort på Vinnie Vincent. Där jag hittade en sån här bild med en jättefrisyr. Och den tänkte jag skulle ha gjort för Bernts skull. Och så var jag lätt med no-loggan där bak. Och så la jag det på den här sidan där jag brukar trycka amerikanska t-shirt. Den får du inte göra, kom det direkt. Nej, det fick man inte. De visste vem Vinnie Vincent var. Är det sant? Och att ha ett registrerat varumärke. Ja, men snyggaste Vinnie Vincent t-shirten, det var ju där i mitten på 90-talet när de airbrushade t-shirts. Och så var det någon som gjorde han med sminkningen och allting på en hel tröja. Den var rätt fräck faktiskt. Jag gillar den här. Vilken då? Ja, den är väl rätt så läcker. Lite traditionell sådär, svart tischa och albumomslag. Vad är det du gillar med den där då? Det är ju som att sjunka ner i Death Star. Vi ska bomba Death Star här. Ja, men jag gillar att den är... De har ju gjort den i 3D allting. Texten i 3D, husen... Men det är väl de på omslaget redan? Ja. Men jag gillar den här. Jag gillar faktiskt det här omslaget. Jag tycker det är snyggt. Okej. För att vara... Och skivan då? Ja, det kan vi diskutera. Jaha, okej. Tänk om Vinnie tittar nu. Då kanske vi får betala för att vi visar hans grejer. Ja, då säger vi, då ska du skicka fakturan till Bernt Månsson. Invoice to Bernt Månsson, Nynäshamn, Sweden. Sen, vi har en annan här. Det här var väl någon turnétröja tror jag. Och den är inte rolig. Kan man ju säga. Jag ska säga. Ska vi inte visa fina grejer? Jo, men vi kan titta på den här också. Får vi se vad ni tycker om den här. Är det också Vinnie Vincent-mörs? Är det hans officiella... Ja, men det är en liknande sån där bild jag hade, men det var ett fotografi jag hade. Där han har de här fina puderfrissen och sånt där. Det här är inte en officiell. Men samtidigt visar ju det här problemet med bandet. Vad är resten av bandet där egentligen? Precis. Det blir lite för mycket egostuk utav det där. Hela grejen där. Så där ja, nu är vi i Vinnie-mode på riktigt alltså. Ja, Vänta, vi ska se. Jag hittar någon annan här också. Jag ska se om jag kan fixa Jag tyckte det var lite kul. Det finns några poddar på Let Me Know-podden som heter Hell or High Water. Och de har vi pratat om de här Kiss-albumen. Eller soloskivorna. Och då minns jag vi pratade om den här. Och, då tittade jag, och det var första gången jag tittade riktigt noga på den här. För att det var ju små gubbar här och där. På den här. De hade inte jag sett för. Nej. Så det finns ju lite att titta på. Det är inte riktigt som den här Iron Maiden, vad heter den där? Nej, det är inte riktigt samma klass. Nej, men det känns lite grann åt det hållet. Det här är ju inte ens... Det står inte ens Vinnie Vincent någonstans. Det står ju bara this is not music, this is an invasion. Ja. Är det? Det här är ju också någon sån här svart merch. Det vet vi ju inte. Men han är ju mera... tänkte vi, som ni har blivit lite magra där och samtalen börjar ta slut, så tänkte jag att vi ska introducera lite gubbar här.
Gubbar? Ja, gubbar som vi ska ha lite trailers på här. Det är ju ändå snart dags för något som heter sommarspecial, Hot in the just det. Shade. Får jag visa en bild först? Ja, jag visar för Sålde han den här tröjan på Expot eller är det här en fake-tröja? Nej, den där fanns, det är en tyska. Tysken sålde den där. Wimmer, Okej. Gerhard Ja. Wimmer. Jag vet Och då- inte om Johan Och då- Kihlberg så, det kanske fan, jag vågar inte svära till 100%. Men då är det alltså intressant nog svart merch på en tillställning med Vinnie Vincent. Det tycker jag är lite spännande. Det där är ingen svart mörs, det där är en officiellt. Han betalade för att Vinnie skulle komma dit. Ja. Men Ja. tröjan då? Ja, Vinnie har godkänt den. Han är ju där och rör sig i lokalerna för Gusselund. Hur Han tror du han fick nog en slant för Ja. varje tröja också. Ja, han fick Ja. en sån. Vad Men som- nu ska vi titta här nu på första sommargästen här nu då. Jaha. Nu kommer Sommargäster. Ja. Det har man i skärgården. Hej allihopa! Tobias Wendeler heter jag. Är sångare i bandet Black Moon June. Även i Janne Schaffers band och i Electric Banana Band. Djungeljim! Jag kommer att ha ett sommarprat i Let Me Know-podden. Där jag berättar om hur jag upptäckte Kiss och hur det fick mig in på musikens bana kan man säga. Jag kommer också att berätta om vad en Peter Criss-docka från 70-talet och Robin Hood kan ha gemensamt. Hoppas att ni vill hänga med och lyssna på det. Ha en fin sommar. Hej! Sångaren i Electric Banana Band, det är ju jättestort. Ja. Ja, vi snackar om djungeljim här. Ja. Det är tunga grejer. Ja. Och den här mannen har försökt att bjuda in både mig och Marco till ett Ja. antal spelningar. Och han lyckas alltid tajma dåligt. Så att det är alltid någonting annat som har ägt rum precis då. Jag skulle nog vilja dela min kalender med Är det inte bättre honom. att du säger att vi är upptagna eller något sånt där? Så det är oftast så att man är upptagen. Ja. Men jag har ju hört hans jag har ju klippt ihop och lyssnat att allting var okej. Så att väldigt intressant faktiskt. Det är väldigt jättebra. intressant. Och han kom ju fram till mig när jag var på Nighthawk Encore där i Sundbyberg. Då var inte du med va Bernt? Nej. Nej. Nej, Utan jag var inte heller där då. grejen är att han har typ stammiskort på Ankor Ja. i Sundbyberg. Och han har bjudit dit oss 4 eller 5 gånger i alla fall. Och varenda gång så han liksom, ja vi ska spela imorgon. Och så bara, men snälla. Nej, och så var det så roligt. Han började med att säga att han ville... Ja, jag kanske skulle göra en sommarpodd. Jaha, okej. Och så var jag väl lite dissig som jag brukar vara. Så, vad är det du kan göra då? Och så Allt. förklarade han. Och så sa jag, men gör det då. Ut och kör. Så att jag har varit väldigt snäll och öppen mot de här allihop och sagt. Nu tar vi nästa gäst här då. Ja. Är ni beredda? Yes. Spännande. Nej, den processar fortfarande så att den är inte klar riktigt än. Men det som jag fortfarande tycker är så fantastiskt, det är ju det här att det finns en del som säger att det här, nej jag törs inte. Men det är inte svårt. Man tar fram sin telefon, man trycker på rekord och så pratar man. Och så blir det bra. Och skulle det inte bli bra, då har vi Marco, den lilla klipparen. Och Ja, det här... men de flesta är duktiga för att det gäller ju att hitta ett ämne man kan prata kring och sånt här. Och men så. en del har ju den här oron i kroppen. Och är det nu någon som skulle vilja göra sommarpodd, jag menar det är som vilket sommarprogram som helst. Men hör av er. Och jag menar, hjälp gärna till. Och känner du liksom att du är osäker på ämnet, ja men snacka lite, det här löser vi. Det här är inte ens svårt. Så Ska vi där titta kör på vi. nästa trailer här nu? Är den redo nu? Ja, nu har är du den tuggat? redo. Nu är Ja. den redo här. Nu kommer den. En hälsning från ett fantastiskt Kroatien. I mitt sommarprat den 21 augusti kommer ni inte att få höra det här. Har ni lite pengar?
Det kändes ju som att den skakade. Det måste innebära här uppe som är betydligt högre. En hästur! Titta på sig! Titta hur sjukt det är! Och så ska man gå längs med några jäkla stigar. Och det kan alla insekter där. Det är ju så högt. Aj. Det är ju högt som aphuvudet. Fy bör. Kolla in här. Fy bör. Kolla nu tittar jag här framme. Fy. Kolla in. Nej, min höjdskräck och allmän panik kommer inte att framträda speciellt mycket i sommarpratet. Däremot blir det en del Kiss-historia och mycket trevliga minnen. Så den var väl spännande. En höjdrädd Ja, King. han var höjdrädd. Men som man får man ju aldrig visa att man är höjdrädd. Och Det sådär. har han inga problem med. Inte om man är här uppifrån. Jag kan också känna sådär, men jag har aldrig betett mig sådär. Det där sista när jag står och tittar ner, det hade inte jag gjort. Aldrig Hade du heller. inte? Men du kunde fake-titta och blunda eller någonting. Men man måste ju som maskera att man... Men det här var genuint. Det här är bra. Och jag menar, det fanns ju flera Kiss-kopplingar här för den som var lite observant. Så att det här kommer bli jättespännande att få se i augusti. Ja, han har ju varit delägare i Crazy Records en gång i tiden. Så det är därför han har en sån t-shirt på sig. Och han har umgåtts med Johnny Fredriksson, Niklas Olsson på deras och de här USA-turnéerna de har gjort och alltihopa. Så att han har varit i många kretsar och härjat. Så det var ett intressant att höra faktiskt. Coolt. Ja. Och så kommer en annan nisse här nu då. Vänta, jag ska bara ladda upp en till medan den här kommer här nu. Ja. Så att vi inte... Vänta, ska vi se vad har vi för jävla gubbar här alltså. Nu kommer Johan Wallin bli ledsen för jag har ingen på honom ännu gjort det här. Och ingen på Magnus Fredriksson heller där då. Så nu kommer nästa här då. Ja. Ja, tjena. Nu står jag nere vid Wennergrens Center i slutet av Sveavägen norrut. I den riktningen, där borta, låg i det huset Saxon och Lindströms förlag som var både tidningen Posters redaktion låg i det huset, tryckeriet låg i det huset, sedermera hade även Okej sin redaktion där. Och det hör till saken att sommaren 1982 när jag upptäckte Kiss det året så begav jag mig faktiskt dit. Och till saken hör då, varför gjorde jag då det? Jo, därför att jag hittade ju i min storebrors rum så hittade jag gamla posteraffischer. På baksidan av en av de där så stod ju adressen hit. Vad jag upptäckte då också var ju faktiskt att även Okej hade samma adress. Och då tänkte jag så här, för det stod på baksidan av den här ena posten från 70-talet att beställ gamla nummer av poster. Så jag tänkte, jag kanske beger mig hit då. Upp där. Tänkte jag så här, ja men det kanske finns några nummer kvar av tidningen. Mycket riktigt, det gjorde det också. Så jag begav mig hit. Jag ringde först, sen begav jag mig hit. Och köpte ett antal. Det fanns ju ganska många gamla nummer från 70-talet. Så det var en guldgruva verkligen. En helt fantastisk upplevelse. Och någonstans här uppe. Jag minns inte exakt vilken våning det var. Men jag minns i alla fall så pass mycket att de tidningarna som fanns här köpte jag. Och jag var här mer än en gång och köpte upp mig på tidningar. Helt fantastiskt. Så där började min Kiss-resa. Väl mött 7 augusti på Let Me Know-podden där jag gör ett sommarprogram. Ha det bra. Trevlig sommar.
Ja, det var ju vår Hammarbyare det. Och det kan ju vara värt att nämna att det här är ljudpoddar. Ja, det är ljudpoddar allihopa. Och det betyder inte att det inte är visuellt, utan de här killarna som vi har sett än så länge, de är otroligt visuella. Ja, och man ska ju lyssna på om man ligger vid stranden eller i hängmattan eller har baksmälla och efter en vild fest dagen innan så ligger man i säng och så kan man lyssna på de här trevliga kisspoddarna då och sånt här. Så att ska vi hoppa på nästa? Det är många gubbar i år. Det är det, va? Ja, kör. Ja, så då sa du, Roger, bara kör här. Ja, och vi som sa ett år att nej, det är inget. Hej! Mitt namn är Magnus Rökedal. Tycker du om sommaren? Det gör jag och jag njuter i fulla drag. Men jag tänkte också låta Bernt och Marco få njuta lite grann av sommaren. Att ligga i hängmattan, vara lata och ta det lugnt. Så den 31 juli så tar jag över för en dag Let Me Know-podden. Häng med! Där. Det var som kan prata om filmerna, va? Alltså Ja. Gene-filmerna. Det är din favoritfilm. Ja. Alla Gene-filmerna är ju dina favoritfilmer, eller hur? Ja, Daniel? jättefina. Ja, så att då får jag ladda upp en till här nu då. För jag ser på Roger att han saknar sig själv här nu. Nej. Jag saknar mig själv. Och Roger är med. Sen är det Johan Wallin och Magnus Fredriksson. Och Johan Wallin känner ni allihopa. Och han har ett... Vad var det du pratade om? Var det Animalize du pratade om, eller? Ja. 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 Och Magnus Fredriksson, han pratar om i sin... Han skulle ju också kunna prata om Animalize. Ja, han frågade lite vad de andra hade gjort. Och så sa jag bara till Magnus, de har gjort jävligt bra poddar. Och då var han så här, ja för fan också. Men han gjorde ett bra prat sen och han har ämnet hur han utvecklades som Kiss-fan steg för steg så här. I olika kategorier och sånt här. Så att det är rätt så intressant prat när han har faktiskt där också. Är det då vi får reda på när han bräcker 200 konsertsvallen, eller? Nej, han kommer inte upp i den nivån. Jag tror att han är nära 100. Oj. Ja, det är mycket. Men, ja, det är skitmycket. Det är jättemycket. Och, så att han håller på att närma sig 100 och sånt där. Så att så det blir totalt 7 stycken sommarpoddar. Och sen hade vi en i reserv om Magnus skulle banga där. Men nu gjorde ju inte Magnus det som han fick höra hårda ord från mig. Så här, gör du inte podden så har du svikit. Nu är flugan tillbaka hos Ja, flugan är tillbaka hos Bertil. Ja, men det är nog spanska flugan där, tror ni inte det? Fly on the wall, AC/DC. Vi tittar på den här grymma killen här nu då, som kommer här nu då. Ja. Tjena allihopa! Här är sommar och sol. Det ser lite mulet idag, men ja, man ska ta vara på sommaren för den är ganska kort. Jag tänkte inför hösten så kommer väl en box på Rock'n'Roll Over. Och jag undrar lite vad som kommer finnas i den här boxen. Vad är det vi kan förvänta oss? Vad är det för något som vi redan har? Men vi inte... Ja, jag vet inte. Men om ni lyssnar på min sommarpodd så kommer jag göra en analys av hela boxen. Eller hela Rock'n'Roll Over-plattan. Vad vi kan förvänta oss. Eller om det finns saker som vi kanske inte vet om överhuvudtaget. Så välkomna till min sommarpodd, så hörs vi senare. Eller syns vi någonstans, jag vet inte. Ha det så trevligt. Fan Roger, du lät lite andfådd där. Du gör du dina joggingmil eller hur ser det ut? Andfådd? Vad fan, jag går ju mina 10 000 steg varje dag. Ja, men du låter andfådd. Du Ja, lät som det du lät tappade det, andan nästan. Ja, men tänk så här med Roger, att han blir ju så skadligt upphetsad över att prata om Rock'n'Roll Over. Ja, det är väl det. Och så samtidigt då, så ska han försöka prata. Han tänker om så här fantastiska visioner om vad som finns i den här lådan. Det är klart man blir flämtig. Det förstår ju vem som helst. Okay. Ja. Bernt har rätt. Vi vågar inte säga emot här idag. Vänta, jag tänkte jag skulle visa bilder på de andra, men vad har jag lagt om nu då?
Eller är de på någon annan hårddisk nu igen här nu då? Ja, jag tror det. Ja, då fick vi inte se några bilder. Vi har ju fina bilder. Men det kommer komma trailers på Johan Wallin. För han har också spelat in en trailer. Jag vet inte om ni tittar på det, så kommer en trailer med Magnus när han är i Rom. På hans trailer. Så det, och då har han en Super Mario med sig i sin trailer. Nico, eller? Vad sa du? Nico. Ja, men han ser ut som Super Mario. Så Men är det inte han? jag saknar bara kepsen och en jättestor musche på honom. Så att den har blivit jättebra. Så här. Han skrattar mycket. Ja, det sa ju Magnus Fredriksson i podden från Frågar hur det var i Italien och träffade honom. Och så sa han så här, jo, de skrattar ju hela tiden. Och hans fru är ju likadan. Hon skrattar hela tiden. Så att han sa, det måste vara ett jävla lyckligt liv om man skrattar så mycket. Jag träffade Nico första gången 88. Ja. Jaha. Och han skrattade. Ja, han var skitlycklig. Ja, så det är häftigt. Ja, men då börjar vi närma oss slutet tycker jag på den här podden här nu. Och, Ska vi gå och lägga oss? ja, för jag ska jobba imorgon och det kanske inte du ska göra, men jag är väldigt ansvarsfull människa. Jo, nej, men du har ju massor att göra också. Du ska inte bara jobba utan du ska ju klippa ihop ett fantastiskt avsnitt av Bärnjournalen som handlar om så mycket spännande saker. Alltså det är så spännande så att... Om jag säger så här, jag hade ingenting att klippa på onsdag. Det enda jag visste att det skulle komma en Bärnjournalen som jag skulle klippa till helgen. Nu har jag helt plötsligt 1, 2, 3, 4 poddar att klippa som bara dröste in. Och Daniel var väl den som överraskade där och hörde av sig lite fint kan jag säga. Det är lite roligt och jag tycker det är ett roligt initiativ. Jag har en paus jag vill göra. Okej, tänkte jag, vad är det här nu jävlar. Och så innan du börjar prata, jag gillar det där pauskonceptet, det var jätteskönt. Sitta och prata, men jag försökte styra det mot musik och så, men det är som avspänt och som en skön variation till de övriga poddarna där vi sitter och toksurrar. Bara 2 stycken som sitter och, Så det var du som inspirerade mig, Marcus. Tack. Ditt fel allting. Ja, tack. Så att jag har tänkt om pauskonceptet och kommer göra om introduktionen där lite. Och det får väl bli pausar med Daniel. Och är det någon annan som vill göra en paus någonsin med någon annan? Det kan ju finnas. Ja, Bernt, säg inte för mycket nu. Nu har du redan 3 poddar som du ska skita ut. Nej, men... Och då räknar jag inte Bernt-journalen. Så att, nej, men tänk en paus med Vinnie Vincent. Ja, titta nu flödar din fantasi. Nu har du så här erotiska drömmar igen här. Och evig lycka som du söker. Och sånt där. Men så att du hade... Vem var gästen? Ska du läcka dig lite i livepodden här nu? Ja, nej, men det är ju en ganska välkänd figur som har vunnit OS. Ganska välkänd, det är väl en väldigt välkänd figur. Han har ju vunnit OS-medaljer och han har jobbat på SVT i 10 år snart. Men det ingen vet är att han är ju jättebra på Kiss. Och det kommer att visa sig i det här avsnittet. Så det är ju lite sån där reveal som vi har på Let Me Know-podden. Att den här killen, det är inte bara skidskytte och träning, även om vi pratar lite om det också. Men det är han Björn Ferry som kanske en del har hört talas om. Björn Ferry, skidskytte. Och jag kan ju säga, jag tittade lite för jag var så förvånad för jag trodde du var i planeringsstad. Så låg det filer i morse. Jag bara så här, shit vad är det här? Eller nej, du skickade filer mitt när vi hade spelat klart den andra podden vi spelade in igår. Så sa jag så här, nu har han skickat filer här. Jag hoppas på att ljudet funkar, för förra gången jag gjorde det här så var det ju lika snabbt. Jag gick in, jag fixade så jag kom in på en skivbutik. Jag intervjuade den här Jörgen Holmstedt. Allting funkade jättebra. Kom hem och så var ljudet katastrof. Nej, ljudet funkade. Det var helt okej. Det var helt så att nu tror jag det gick bättre med ljudet. Så att, men jag är snabb. Och jag konstaterade där att du har ju mycket djupare samtal och han är ju mer avslappnad än när han fick besök utav Niklas Strömstedt och Jenny Strömstedt. Då var han inte alls lika avslappnad. Jag tror vårat avsnitt kommer att toppa det avsnittet. Ja, jag tror det. För att det var roligt att se för han var engagerad också. Ja, och du verkade känna honom väl. Varför gör du det? Nej, men vi är ju väldigt goda kamrater. Ja. Så du känner lite kändisar alltså? Det är ju så konstigt när man känner någon. Jag vet inte om ni har upplevt det en gång, men när vi växte upp var ju ingen någon kändis. Och så helt plötsligt då börjar han ju liksom... Det blir jättekonstigt. Jättekonstigt, för han är ju bara liksom en kompis. Men då minns jag första gången vi var på
Lycksele djurpark när vi hade ganska små barn tillsammans. Och alla bara vände sig och kollade på oss. Jag tänkte, vad är det frågan om? Du tänkte, är det Nej, mig de just tittar ja! på? Han är ju kändis. Alltså, han är ju inte det för mig. Nej. Och det finns ju många delar i det här. En del som var jobbig under många år är att man måste ju dela sin kompis med så många andra. Alltså först är man ju liksom jättenära varandra. Men sen försvinner de, när de blir så där kända, då tiden blir så här. Men vi börjar hitta tillbaka lite. Ja, Daniel, är han släkt med den här sångaren? Brian Ferry. Han Ja. är ju inte det, men han är duktig på att sjunga, det är han. Och då ska jag ge ett tips här också. Jag har ju fått lite besök här under sommaren. Folk som kommer att hälsa på i min butik och vill prata podd. Och då ska jag säga, se inte så chockad ut när det kommer för att det är krig och elände i butiken. För det är en sån butik. Vi säljer krig och elände som vi säger. Men du menar krig och elände som en hobby? Ja, som hobby. Det låter väldigt brutalt. Men, så att de flesta kommer in och smyger in. Och så måste jag göra en icebreaker där och säga så är du här för att titta på modeller eller är du här för att du är kisstokig? Kisstokig! Så jag brukar säga, för jag ser ju direkt när det är någonting som är konstigt. Man ser det direkt på personen att det här är... Du menar, de tittar efter tröjorna som du har och inte efter Nej, de böckerna? tittar på lite det och sånt där. Men man är välkommen, så jag känner mig inte störd om man tycker eller sånt där. Så att man får räkna att det är en butik och det finns andra kunder. Och jag brukar oftast när mina stamkunder tittar, vad är det där för nisse? Ja, det är en sån här kisstokig som lyssnar på oss. Jaha, okej. Jag kan ju tipsa om att ifall du är lite tågtokig, då har han böcker om tåg också. Ja, det har vi. Ja, Bernt brukar vara i den hyllan. Jag är lite orolig för dig, men jag ska inte säga varför. Jag är bara intresserad av en enda sak. Jag letar efter ett par böcker som handlar om pendeltågen ut till Nynäshamn. Ja, oavsett om vad det än är för tåg och du är intresserad, då är jag lite orolig. Jag Jag ska berätta det någon gång till dig varför, Bernt. Jag är inte intresserad av tidtabellerna. Du kan vara helt lugn. Nej, det är inte därför jag är orolig. Det är något helt annat. Oj. Speciellt om man är tågintresserad, då blir jag lite orolig. Så är det någon annan som är tågintresserad här? Nej, vilken tur. Okay. Är det någon som törs erkänna det? Johan nu? Wallin kanske är tågintresserad. Jag gillar att åka tåg, kan jag säga. Nej, säger Johan på en gång. Nej, Men ska vi stänga podden här nu och så är vi Nej, laddade? det tycker jag inte. Oj! Vadå då? Va? Nej, jag tänkte vi skulle pegga för nästa livepodd. Ja, det ska vi göra, men jag ska säga en annan sak bara först här. Den livepodden som vi hade tänkt att göra om den här filmen som Daniel gav som förslag. Vad hette den? Rise to it, va? Ja. Den blir ju inte på samma sätt för att det har blivit lite... Vi känner att det har blivit lite komplikationer. Så är det så lustigt att den här släpps ju samma dag som vi hade planerat att göra den andra podden, 21 augusti. Så att då har vi fått tillåtelse av Daniel att vi kör en Anaheim special. När alla har fått skivan och alltihopa så ska vi prata om det här och diskutera det här. Så det är lite häftigt. Och kanske titta på lite liveshower också och sånt här. Och den här... Snyggt omslag. Och det här är ju ändå som så att åtminstone om man är tillräckligt gammal så var det här den första bootleggen som man kom över. Det var The Stars Anaheim Part 1 and 2. Men vågar vi titta på hela Anaheim-videon? Ja, den finns på många ställen på YouTube faktiskt. Ja, men då skulle vi kunna gå igenom och köra den. Vi får känna hur vi känner oss. Vi ska planera in det och vi ska prata om skivan och sånt där. Och sen kan jag nämna sen också en annan överraskning. Och det var Johan Wallin som tyckte att det här är ett självklart grej för en livestream. Och vi firar ju inte Tiger Stadium här i Sverige, men Johan Wallin tyckte att det här måste ju firas. Den konserten. Alltså. 4 december så har vi en livestream inbokad och då är det Globen och vi kommer att prata om Skandinavium också. Och det är ju som så här att ni som inte var med, jag var en av dem som inte var med. Jag har fått höra i åratal när vi har poddat om det här, hur fantastiskt den var och vilken hype det var och
Alltså jag tror inte... Det var bra, Ja. Bernt. Att du då valde att vara hemma, det förstår inte jag. Nej. Så Finns kan det ingen, vara. det finns ingen ursäkt för det. Att Nej. vara borta Alltså, på den konserten. Alltså det var Kiss-special på TV, på ZTV varje TV. dag. Ja, det kommer jag. Eller som mata. Daniel, Kiss FAQ hade ju Tiger Stadium special där. Ja, just det. Som var väldigt roligt. Och så visade, sen pratade ni lite efter om själva live-turnén där då. Och då visade ju Daniel upp Aftonbladets bilaga. Och jag såg på Kiss-gubbarna att de var lite imponerade att i lilla Sverige så hade vi tryckt en tidning. Ja. Bara Kiss för att Kiss kom. Ja, Och det men jag de såg- vet ju inte sånt där. Nej, och de var lite så här, wow, tryckte, för jag såg till och med han Lomi eller är det bara om Kiss? Ja, det är bara Kiss idag. Och det är ju väldigt häftigt egentligen. Ja, det är jävligt coolt. För att det enda gång Kiss har fått det var ju när de skulle ha sin avskedsturné i New York. Ja. Då gjorde de ju... Ja, då gjorde de det. Det är sant. New York Post. Ja, och det är långt efter våra Ja, 96. Där, så att vi i Sverige var före med specialare. Ja. Nu Roger, nu ska du få prata om din spelgrej som vi ska ha här då. Oj. Ja, den nu. är om 2 veckor va? Ja, 2 veckor. Så blir det livepodd igen. Ja. Och då ska vi köra Quizmaster sommaren 2026. Ja. Och det betyder att vi som är med i podden kommer inte vara med i tävlingen utan det är alla som lyssnar och Tänk tittar. om det är någon som smyger i podden här och är med då. Ja, då får de hitta på något konstigt namn. Men jag löste tekniskt så alla kan vara med. Och det kommer vara både svåra och lite lättare frågor Men vi kan också. väl vara med egentligen. Men du Roger, vad behöver de för att delta då? Du säger att De alla behöver kan... en telefon eller en dator eller en surfplatta. Jaha, det funkar med dator också? Ja. Häftigt. Ja, vad bra. Så att när det är dags så kommer ni få en länkadress ni går in på så får ni en kod och så loggar ni in. Då kommer ni vara med i tävlingen. Och det är en unikt pris. Jag kan faktiskt visa priset för jag har det här. Ja, titta. Som vinnaren får. Oj. Vinnare är Kiss. Quizmaster. Ja, Quizmaster sommar 2026 med Let Me Know. Ja, det här är ju sånt där man kan vara avundsjuk på i åratal. Och Du sen, har ju varit en quizmaster. och sen har jag lite såna här klistermärken också med Let Me Know med lite glitter och massa saker. Jag har också. ingen sån där ens en gång. Fan. Nej, det har du inte. Jag vill så- ha på telefonen här. Men så kan livet se ut ibland. Man Ja, får fan. inte allt som man vill ha. Jag vill ha. Ja, jag ska fixa. Jag har några bildekaler också man kan sätta på bilrutan med Let Me Know-loggan också. Så. Ja, Man men kan det är, vinna sen. Man kan vinna allt sånt. det är Ja. perfekt. Det är perfekt för Marco och mig och till våra bilar att ha den i bakrutan. Jag har ingen bil, Bernt. Nej, inte jag heller. Jag kan sätta den i butiksfönstret. Så att, nej, det är min dotter som har designat allting. Jag har, fan det är en jävla massa klistermärken ser jag nu. Jag kanske har lite specialpriser som vi kan försöka dela ut samtidigt som Ja, men det kan vi göra. jag har fått skickat en DVD och sånt här som vi kan dela ut. Och... Det ramlar med någon sån här också tror jag. Oj, titta. Så jag har en, alltså det är en hel bibba med. Det är Johan jävla- Wallin är helt chockad för han vill vinna Jävla allt massa här. klistermärken. Men varför får inte vi vara med då? Jag blir jättetaggad att vara med. Ja, vi kan väl vara med, men kommer vi högt upp så räknas inte vi. Ja, okej. För vi Nej. kommer ju inte se frågan. Vi kommer ju Jo se då, men frågorna. jag kommer dela skärmen så vi ser frågan i bilden och sen kommer ju frågorna upp på telefon eller dator eller surfplatta. Och så får man bara 15 sekunder på sig att svara också. Är det med alternativ? Är det alternativ Ja. att få vara med? Ja, men det är ju kul. Ja. Bara 15 sekunder? Ja, för annars sitter folk och googlar upp skiten. Jaha, du litar inte på Men, Nej, men det, det är här, sant. det här påminner väldigt mycket. Jag är med och spelar någonting som heter Primetime. Det är varje kväll klockan 20. Det är 10 minuter. Och de har 10 sekunder på sig att svara på frågorna. Och det är precis så pass mycket så att man inte hinner googla. Utan antingen så får man tilt i huvudet eller så kommer man på det. Så att det här är ju en otroligt bra grej. Och framför allt eftersom ju fler ni är som är med och tävlar. Jag menar, ni kan ju vara uppemot 100 pers Har här. du Ja, sett det är det här? obegränsat. Snyggt pris har det Ja. kommit kommentar här. Det är obegränsat. Vi kan ha hur många som helst med.
Och 24 Det är då juli, vi måste- är det nästa live 24 Ja. juli? 24 juli. Och vi kommer inte, vi har lite chatt, vi sitter och värmer upp oss lite som vi brukar göra. Ja. Så att alla hinner ladda och vara redo med telefonen. Sen- Så kör vi sen- igång tävlingen. Ja, så det är jag som styr när frågorna kommer också. Så att man kan ju snacka lite om frågorna efter. Ja. Och sen För då spelar det ingen roll om svaren kommer heller. Nej, för då är den frågan passerad. Då är- för då- Och samtidigt så tänkte jag så att vet du, den där var en bra grej. Bernt, ska vi göra det? Det var en bra grej det där. Och vet du, så... Vänta ett tag, vad har jag nu lovat för någonting? Ett sånt? Nej, det står- Han säger inte texten, tror jag. Fan Marco, kan ni inte låta ut Bernts 10 000 kronors hörlurar? Vilka av dem? Det finns så många att nu, välja på. titta, oj. Oj. Nu vart det stort där. Så att där. Ser inte du texten, Bernt? Nej, Ja. jag har ju appen. Du appen, så du ser inte någonting. sånt. Nej, tyvärr. Jag ser er. Och det är ganska fint det också. Och ser så allihopa. Att, bra jobbat. Jäkla chef du är. Så nu får du beröm här, Roger. Ja, tack. Ja, så att Dr. Love. Och så hoppas vi att det här, allting funkar perfekt. Det kommer funka. Vi har gjort ett test och det funkade. Ja, det var inga Ja, konstigheter så det var lite överhuvudtaget. roligt. Så att, Jag undrar en sak. Känner jag Linus Shaw? Det är väldigt mycket intressanta saker här nu som jag tycker känns så bekant. aha. Det är mycket spännande det här. Han får väl skriva till mig och berätta vem han är. Ja, men då kan du låta ut dina 10 000 kronors hörlurar. Du har ju nu väldigt många par. Vi på lägger 10 000. till det som ett extra pris. Kan inte låta Berns ut... 10 000 kronors Och så, lurar. de är använda av Bert, att man kan sniffa på dem. Kan få lite Bernt-DNA där. Kan inte lotta ut mig lika gärna? Nej. Jag kanske har någon t-shirt att lotta ut också utav vår Ace Frehley t-shirt. Ja, Men men- jag vet inte om jag ska lotta ut Animalize t-shirten, för den måste vi tjäna lite pengar på, tror jag. tyvärr. Nej, men det här är ju en väldigt viktig grej som du tar upp, Marco. Och det är ju det att vi har ju en gratis podd. Alla de avsnitten som vi gör, de kostar gratis. Och det som vi får som belöning, det är ju er tacksamhet. Men räkningar måste betalas, och då när Marco tittar djupt i Let Me Knows kassakista och det börjar bli tomt, då blir det Nej, tröjor. det ser bra ut. men- Linus säger att sig till känna. Det var du, Bernt, som intervjuade honom på er skimässa. Han hade väst på sig. Ja, det är ju han! Är det han på omslaget till hela Ja, Han är det ju- är han på omslaget. han är med ju- sin Battle West. Ja, han är Hej ju Linus, roligt att du är med Ja, oss. han är ju omslagspojke dessutom. Omslagspojke, det där lät... Ja. Omslagspojke. Fan Linus, Men- du är omslagspojke. Efter- Men i alla fall, så att när vi går ut och kanske erbjuder någonting till salu, typ som de här tröjorna, då vet ni att det är till för att stötta de här fasta kostnaderna. Men jag tror jag ska satsa på Revens t-shirt faktiskt. För då säljer vi en till Daniel där. Då har ni en såld. Och titta Johan Wallin, nu vaknar Jag kan han till köpa en liv till. igen direkt. Där. Och Asylum t-shirtar gör vi inte. Ja, det är svårt. Fast jag har en jävla fin bild på Paul Stanley från Asylum-tiden. Den med Den- pannbandet där han står så här. Va? Ja, och den Ja. t-shirt när han står där. Den som Ace Frehley säger, pekar på mig när jag tar en bild på honom i Indianapolis och säger, titta på, sätter han fingret på en gay. Hihihi, tyckte han var skitroligt. Och jag var nej, det är inte gay. Han tyckte det var jätteroligt det där. Man blir väl gay utav det. Alltså man blir glad. Sen är en efterlysning till. Ja. Vi behöver komma upp till 1000 subscribers på YouTube. Vi är 994 nu. Så ni som inte har gillat sidan, gör det så vi kommer över 1000. För då... Då pratar du om att trycka på prenumerationsknappen. Ja, precis. Ja, det kommer inte hända någonting speciellt. Nej, men det är alltid kul att ha över 1000. Ja, Ja, men- för det enda som kan hända är att man kan börja tjäna pengar på avsnitt. Men nu har vi musik i våra avsnitt, så Ja, det då är blir det kört långnäsa. ändå. Det är kört ändå. Men det här betyder ju en sak, Marco. När vi har fått 1000 prenumeranter, det är då vi får den här YouTube-plaketten. Nej, det får Nej. du inte. Det är borta, Bernt. Ja, men vad fan! Du får be... Vet Jag tror det är 100 000. Ja, Rogers Ah. dotter gör en till dig om du måste ha en sån här. Men jag tror att vid 1000 så hamnar man annorlunda i algoritmerna nämligen.
Ja, det kanske man gör. Och sånt Men, där. och så sagt, så som Roger säger, att det gör ju inte ont att trycka på prenumerationsknappen. Nej, det kostar ju ingenting heller så att... Nej, Det enda som är positiva också, det är att man kan få vissa betatester som de testar lite tidigare. Vi kan göra Och roligare saker. En grej som Bernt har älskat och önskat väldigt länge. Nu kommer det. Ja. Säg det. Jag ska säga, det är att han vill kunna prata spanska, portugisiska, japanska och engelska. Och då pojkar, då vet ni vad hybrisen kommer. Då går det inte att stoppa Bernt längre. Och jag kan säga, jag har en liten dröm. Jag var inne på... Ja, du ska inte vara naken på Bernt-journalen. Jag tror att man blir retuscherad. Gör en dagfilm, du kan ju lägga dig i ett badkar. Ja, det kan jag göra. Men då måste jag ringa efter Jörgen Holmstedt och få han komma och filma. Oj, repetera den klassiker. Vilket upplägg. Ja, men kan du inte göra en podd där du ligger i badkar och Jörgen Holmstedt intervjuar dig, så blir det ett skitbra avsnitt. Ja. Oj, han vill vara med på en ny bild, vår omslagspojke. Men det som... Jag var i alla fall inne på Kiss Army Finlands hemsida. Och de lät lite grann som de här amerikanerna. Jag kan inte svenska. Och då skrev jag att våra avsnitt, oavsett om det är Bernt-journalen eller om det är Let Me Know-podden, så är de AI-textade. Så att man får ett hum om vad fan vi säger för någonting. Fast den är inte alltid så rolig. Jörgen hade väldigt roligt åt sin AI-text där. Det var så mycket roliga ord som kom. Det värsta är att jag märkte en sak med AI-text, att den har lärt sig Bernt-journalen bättre. Nämen. Och jag vet inte om det är för att du tjatar varenda jävla vecka om det där, så att det är därför den har lärt sig bättre. Men... Det är en som pratar och är ganska tydligt. Ja, den är lättare. Ja, så att den har lättare för det faktiskt. Så att den har svårt ibland när det kommer väldigt konstiga grejer och någon svår dialekt och sånt här. Det är ingen som har det riktigt hos oss. Nej. Det som blir lite märkligt, det är, eftersom jag pratar ju om amerikanska företeelser, amerikanska ord, platser och sånt där. Och då blir AI lite förvirrad. Och så pratar jag om bandet Kiss och det blir garanterat piss utav det. Okay. Bokstavligen. Och jag kan tycka att det är kul, men det är väl inte alla som tycker det. Vad menar Jenny med inte? Va? Om det är att Bernt ska vara naken, så ska han absolut inte vara naken. För då får han vara det på er rundtur i Stockholm. Men och så gråter hon också. Ja, gråter hon på bilden? Ja. Ja, Bernt, nu vet du vad som väntar dig. Men jag kan säga så här, eftersom det är sent på kvällen och alla barn ligger och sover. Kommer du ha dubbelnamn sen, Bernt? Månsson Still. Kanske. Ja, det låter spännande. Det låter som ett radioprogram. Månsson Skill. Skill Månsson. Nej, men det var vid ett tillfälle då vi skulle göra trailar till någonting. Jag har glömt vad det var för någonting. Och då ser jag Roger som inte har några kläder på sig. Och då tänker jag, det där kan han inte göra. Ja, det där kan han inte göra ostraffat. Så jag gjorde min trailer absolut utan kläder. Jag tror det var jag som var utan kläder, Roger. Du ser så chockad ut. Jaha, han säger mitt namn. Jag tror det var jag, för jag gjorde något dyk där, tror jag. Såg ni där att Jenny sa att man kan redigera texter efteråt? Och det har Jenny helt rätt i. Att man kan gå in. Men det står att det går inte att gå in och redigera texten. Det går att redigera. Man kan ju lägga en text till, men då får du ju knappra in. Liksom det går jättelätt att redigera. Det är bara det att jag måste säga så här till alla, så att alla förstår. Ta tid. Nej, det tar tid och jag kommer inte göra det. Och då tänker ni, men ni är ju flera i podden. Ja, det är vi. Och den som skulle lägga ner tid för sånt här, det är Bernt Månsson. Men nu har det Bernt Månsson måste få bort den här auran att det kan bli virus överallt utav Bernt Månsson. Så jag är lite rädd att släppa in Bernt Månsson i YouTube-arkivet hos oss. För det kan bli att det finns inga avsnitt kvar, jag är rädd för då. Jag har ett eget arkiv om vi ska vara sådana. Ja, jag är lite rädd att det kan hända saker i det där arkivet i sådana fall. Och det är ju lite spännande därför att Bernt Månsson, som faktiskt finns på YouTube, jag har länge haft fler prenumeranter än Let Me Know-podden, men nu börjar det bli farligt. Och det tycker jag är häftigt.
Ja. Väldigt, väldigt häftigt. Så Men, ser det. men det jag skulle säga i alla fall, det var att när jag var inne på Kiss Army Finland så gnällde de över att det var på svenska. Och då tänkte jag det att, men ni kan ju kolla på i texten så kan ni liksom hänga med, i alla fall lite grann. Det är konstigt problem idag för att norrlänningarna åker ut och in hela tiden. Ja, det är någonting. Är det någon tågurspårning där uppe? Ja, det är väl det. Någon tåg som har kapat någon? Men det verkar gå bra att bara gå in igen. Så Ja, det verkar lugnt. gå bra. Ja. Men ska vi tacka för oss idag och så synes vi den 24 augusti. Ja. Och det kommer komma andra poddar innan dess. Nej, inte 24 augusti, 24 juli är det ju. Det är 24 nästa juli var det. 4 juli, ja. Ja, jag sa augusti här nu. Jag håller på att lura iväg dem allihop. Men nästa podd kommer ju redan på söndag klockan 19.30. Jaha. Då är Ja, det alltså då är det 3 poddar på en vecka. Det är inte dåligt. Då gör vi så här då, så att det blir lite reklam för allihopa. Att vi har spelat in en jättefin årskrönika, Roger, jag och Bernt, så det kommer komma. Ja, 76 del 3. Ja, del 3. Och sen är Johan Wallin på G med någonting också. Daniel hade en paus. Jag ska spela in en paus med Alex Bergdahl. Du hade 2 riktigt stora kändisar båda två. Där. En i Kisskretsar, en i hela världen. Och sånt där. Sen tyckte jag den här frågan som du ställde där om fusk. Den var lite rolig. Hans ärliga svar där också. Han är ju känd för att vara lite för ärlig. Han har ju fått mycket skit för det ibland. Mycket plus också. Ja, för de som blir lättkränkta. Så att det, nej, så att det är mycket. Och sen är det sommarpoddarna. Det sätter igång snart. Ja, men har vi inte halvårsrapport på topp? Ja, den ska vi se. Den kommer. Den måste komma fort. Oj. Den är redan inbokad, Bernt. Och du och jag hade en stor debatt om det där. Så att vi, där skulle ni ha varit med. Oj. Ja, jag sa till Bernt att nu är det bra. Nu ska jag gå och sova. Säger du det, säger Bernt. Ja, nu är det bra. Så att det här, den I was made for playing you var sista. Och nästa vecka så är det dags för sommarpodd då. Är det 17? Oj, är det redan dags? Ja. Och sen veckan därefter så är det Magnus Fredriksson 24 på morgonen, sommarpodd. Och på kvällen Quizmaster. Ja. Sen den 31 Magnus Reuterdahl. 7/8 är det Christer. Den 9/8 då är det halvårslistan när vi står på en äng och pratar om skivor. Fast det gör vi ju inte, men det gör vi. Jag är helt säker. Och sen är det Roger den 14 augusti. Ja. Christer någonting, jag ser inte hela namnet. Den 21, det var den Mr Höjdrädd. Och sen kommer Johan Wallin och avslutar den 28. Men innan Johan Wallins sommarpodd så har vi den här 21 augusti pratet om Anaheim 76. Sen går vi in i vanliga poddar igen och då kommer det ju bli då en av de första och sånt där paus. Din paus kommer jag nog stoppa in någonstans här i sommar, tänkte jag, Daniel. Ja, jag tror det blir bra. För jag tror de är rätt så lättklippta, för jag ska bara lägga in lite trudelutter och sånt. Ja, jag tror att vi får fila lite grann på lite ljudsnuttar och sånt där, så tror jag den är i stort sett klar. Den blir bra, så att jag ska lägga in lite snuttar och sånt där. Så den kommer, jag ska titta när det ser lite lugnt ut så att det inte är för kladdigt bara. Ja. För vi har fått klagomål att vi släpper för många poddar. Nej. Ja, det blir ju lite tufft faktiskt om det kom flera bra poddar samtidigt. Då tror jag man tappar kanske några tittare. Ja. Och samtidigt så har vi ju då Bernt-journalen som jag inte får ta semester för. Fast min son tyckte att när du åker till Portugal, pappa, då får du nog säga till Bernt att du ska ha semester. Att det är ingen Bernt-journal. Jag kan ju annars köra en sån här som vi gjorde förr. När jag satte min telefon på köksfläkten och så stod jag och pratade 10 minuter. Det gick bra. Nej, då blir de chockade utav kvalitetsnedsättningen. Det blir en chock för allihopa. Ja. De tror ju att du har en studio hemma och alltihopa. Ja, men jag har ett fantastiskt kissrum. Det är ju liksom inget... Men jag känner att vi kanske borde möblera om lite grann. Kissrummet. Okay. Säg vad du vill ha så ber jag AI möblera om till det. Ska du ha så här sexredskap då eller?
Jag tror inte det är så bra. AI kommer inte säga någonting överhuvudtaget för det. Men YouTube nej, kommer jag ha tror inte synpunkter. YouTube säger heller. Så. Men, nej, så att det är så mycket poddar att se fram emot alltihop. Det roliga är att ni ska ha semester en månad med sommarpratare och så bombar vi ändå. Därför att jag kände när jag pratade med Bernt, det var ju dumt att fråga Bernt för han säger ja på en gång. Så att han är jättedum på det där sättet. Det går inte att fråga honom vissa saker för han säger alltid ja då. Ja, men det är väl fint. Ja, jag tycker det är mycket bättre än den som säger nej till allting. Ja. Ja, titta nu är du som Bernt då. Ja, men han är så fin, Daniel. Men det här är ju lite grann som, det fanns en film, Jim Carrey, som heter Yes Man. Och poängen med Yes Man är att man ska säga ja till allting, för du har ingen aning om vad det kan leda till. Och jag är lite åt det hållet. Jag är ute med ibland då. Men oftast så är jag en Yes Man. För man vet inte vad leder det här till. Varför skriver Martin här att det är momsen på måndag? Moms? Är han egen företagare? Påminner han mig om momsen här? Ja, det är men bra, det är inte den här måndagen för min del, för jag har 3 månaders grej. Har du 3 månaders moms? Mycket moms. Ja, det måste räknas ut och alltihop och sånt där. Ja. Nej, nu stänger vi också. Nu får vi klara. Är det någon sista ni önskar eller önskar ni oss lycka till? Och vi hoppas det blir en bra semester och alltihopa. Så ladda upp till den, var det 24 juli, 20.00. Ja. Mycket frågor. Ja, och Daniel, du kan vara med, Daniel. Jag tror inte du får något pris. Kanske ett klistermärke. Du kan inte få första priset för den till våra lyssnare. Ja. Nej, vi får ju se till och det enda jag är lite orolig för, folk är ju så nervösa också. Det gäller ju att samla ihop några lyssnare som verkligen ställer upp så man kan lita på att de kommer, så inte blir liksom oj, vi har en som tävlar. Ja, men alltså de är lite dåliga på det generellt när man ska göra såna här grejer. De är vana att sitta och lyssna, men att vara deltagande och aktiva måste man pusha dem lite. Ja, men det är ju som så här att nu är det lite mindre tittare eftersom det är sommar och sånt där. Men vi brukar ju ha runt 100 personer som följer oss live. Jag är alltså så, det är lite sjukt, mindre här. Det är lite mindre. Men jag är så sjukt imponerad över att det finns 100 pers som istället för att göra vad de nu gör annars sitter tillsammans med oss. Oavsett om ni sitter i er telefon, tittar på tv, padda eller vad ni nu gör för någonting. Jag är grymt imponerad över att ni faktiskt tar er den tiden. Det jag vill påpeka är att det är skillnad att lyssna och vara aktiv. Det är ett ganska stort steg för många, så att man får se till att man har några säkra. Men det är roligt att vara aktiv, för då kan det är ju som jag brukar... Det är ju mycket roligare, men du måste komma över en tröskel. En del har svårt med det. Det är som var på Kiss FAQ och man skriver en fråga när ni säger någonting. Och jag brukar vara rätt så hård i mina kommentarer ibland och rätt så rakt där. Det är inte alltid Julian vågar visa allt man skriver, det har jag märkt. Nej, han väljer att braka lite där. Det, men de var väldigt förundrade när Bernt skrev hoppa som en flodhäst eller vad det var. Ja. Nej, men så här. Alla gnäller ju över att de inte kan svenska. Och jag säger att det finns någonting som heter Duolingo. Och Duolingo, det som är poängen med det är att man lär sig språk genom olika fraser. Och det finns en schweizisk Eurovision-stjärna som varit väldigt uppskattad i Sverige och tyckte att hon skulle komma hit och göra stand-up. Men så kom hon på att hon kan inte komma till Sverige som schweizare. Så att vad hon gjorde var att hon tänkte, jag ska lära mig svenska. Så hon började lära sig svenska med hjälp av Duolingo. Och den första frasen som hon lärde sig, det var flodhästen är törstig. Ja, så var det. Det är märkligt. Ja. Så att jag var ju tvungen att skriva det. Att det är ju, alltså med hjälp av sådana här Duolingo så kan man lära sig svenska jättelätt. Och sen eftersom det handlar om våra idoler, hur svårt kan det vara liksom? Dr. Love verkar vara säker på pallplats. Jen Skill ställer också upp och Daniel också. Ja, det är bra. Ja. För det är jättelätt. Det var väldigt lätt när vi provade. Ja, det var skitlätt. Sen vet ju inte jag vad du hittar på för frågor, Roger. Ja, men du får ju inte vara med, Roger. 60-tal med Peter Criss blir det. Nej, usch. Alltså det blir såna här Alex Bergdahl-frågor som ingen kan svara på. Det blir det inte. Ja, vad hette plektrumsorten Kiss spelar med
på Love Gun-turnén. Ja, nu snackar vi grejer här. Nu snackar vi Nu grejer. vinkar vi hej då. Ja. Hem och ladda allihopa och tack för en trevlig pratstund. Ja. Och hoppas ni har haft det mysigt och trevligt och allt möjligt. Och vi syns på söndag kväll 19:30. Barnjournalen. Jag tror du, ja. Det är inte klippt än. Men jag tror det. I min fantasi så är det så. Det får du tro. Ja. Så, hej då! Tja, hej.